Ja, kära vänner. Ja, det händer grejer. Det händer grejer. Inom ramen för vad som är den största stingoperationen i människans historia. Det händer grejer inom ramen för det folkbildningsprojekt som den här stingoperationen utgör. Det händer grejer inom ramen för det system som utgör den globala djupa staten. Det händer grejer i det sammanhang som gäller att man koordinerat samverkar för att motverka den djupa staten. Kära ni, vi skriver den 21 februari 2022 och det är en ny vecka, en vecka som kommer bli mer händelserik än alla tidigare veckor, och då i början på veckan så har vi som alltid ett måndagsmys. Ja, det händer och det händer bara mer och mer. Intensiteten ökar. Från början när jag satt och sa de här sakerna att det blir mer den här veckan och det, nästa vecka blir värre, och då tyckte alla man var en, eller jag var en idiot mer eller mindre, alltså. Han snackar om det händer ju ingenting. Nej, exakt. Din dumma jävel liksom. Ja. Men det kanske inte går att missa nu längre. Trollen har bytt melodi. Tonart. Röstläge, alltihop. Va? Varför? Varför har de gjort det? Nu skriker de ihjäl falsett, de få som vågar sig in. Ja. Ni ska inte titta på det där. Det är Donald Trump är dum och det är Putin. Ja. Kiss my ass, liksom. Fantastiskt. Ni ska ha det största av tack. Det här är otroligt. Ni är så jävla bra helt enkelt. Det är bara så. Och ja, vi har ju en del att prata om. Och det här, ja, ska vi säga så här. Det är ju redan någon som har förutspått då att det här myset kan bli då 5 timmar och 18 minuter långt då. Det ska det väl inte behöva bli kanske, men det skulle kunna vara hur långt som helst alltså. Jag skulle i princip kunna sitta och prata oavbrutet till på onsdag när det är dags för onsdagsmys. Men tyvärr så måste man ju då äta och lite sådana här grejer och sånt va. Och då kanske det är bra att, ja vad ska man säga, snygga till så knäppa knapparna i kavajen. Höll jag på att säga, men det kan ju möjligen spela en mindre roll eftersom allt är svart och inte ser om det är knäppt eller oknäppt va. Och ja, som sagt, det största av tack för att ni gör vad ni gör, helt enkelt. Och ju fler ni får med er som ni gör, desto snabbare går det här. Det är det här handlar om. Det handlar om ledning till upplysning, till vidare ledning och upplysning. Det handlar om att ledare skapar ledare. Och det börjar faktiskt tränga igenom. Det är så det ska gå till. Det är så vi når framåt. Det är så individerna utvecklas. Det är så samhället kommer att utvecklas. Fantastiskt. Jaha, vi kan väl börja med en av dagens kärnpunkter lite grann. Den svenska filialen av Credit Suisse vill inte svara på frågor om familjen Klings konton eller misstankarna om penningtvätt. I ett mejl från kommunikationsavdelningen i London skriver Credit Suisse att man inte kan kommentera enskilda kunder och att banken följer gällande lagar och regler. Och ja, på sin sajt har banken publicerat ett längre svar med anledning av den internationella granskningen. Och som sagt, det är mycket som landar i Sverige och det här kommer vi komma tillbaka till. Och det här sitter ihop med en hel rad andra saker faktiskt. Det är fantastiskt hur det här blir. Det verkar precis som att det är planerat, precis som vi inledde med i själva öppningen här då, eller öppningen, eller öppningsdelen då. Ja, det verkar lite så alltså.
Man skulle kunna tro att det är koordinerat alltså. Rent av kan det vara så att man har förstått att en global företeelse, den finns, det hör man nästan på ordet, att den finns liksom all around liksom, eller mer around i alla fall. Ja, då kanske man behöver koordinera det. Kan inte bara ta en punkt åt gången alltså, det kommer inte fungera. Nej, så det kan ju vara så att man har tänkt på det i den här planeringen. Vi vet ju inte, nej, alltså. Nej. Men ja, det skulle kunna vara så. Inte för svensken i gemen ännu, men snart så. Men snart. Så. Och det är ju trevligt i alla fall att konstatera. Jaha. En annan lirare börjar dyka upp här, och det handlar om den här gruvan, alltså gruvbolaget Beowulf Mining. Och Beowulf är faktiskt en liten intressant pryl alltså, som företeelse betraktat. Och det har en del med den här rökstenen att göra faktiskt. Nu är inte jag så säker på att Svin Otto, eller Sven Otto kanske vi egentligen ska kalla honom då. Ja, han har ju bränt sig rätt bra alltså, sådär. Det här med gruvdrifterna är ju naturligtvis vad det är. Det ska man ha klart för. Så anledningen till att vi ska exportera så att säga, det svenska fastlandet utomlands, det kan man ju kanske möjligen ha synpunkter på om man så säger. Och ska någon göra det så är jag inte säker på att det är privata nyttomaximeringsintressen i alla fall som ska stå för de besluten i den, ja, på den långa sikten, eller vad vi ska kalla det för, ur det längre tidsperspektivet i alla fall. Och det där är lite speciellt faktiskt med herr Littorin i den meningen. Vi får nog nästan hålla lite öppet för att det där är så jävla satans dumt. Så att, och inte blir det bättre av det här när han uttrycker sig om det här. Och att han då som en halvfet skallig gubbe inte kan hålla på och chattra med Gretis va? Ja, men det kan ju liksom gå in lite, det kan ju matcha på något vis, alltså det kan ju liksom kugga i det här. Och det ska vi nog inte glömma faktiskt, ännu i alla fall, ska inte avfärda det ännu. Det är möjligt att han är lika, så att säga, lost som han var förut, men alltså, han hade ju ett rätt pissigt utgångsläge nu när det här drar igång det här projektet. Han var ju liksom lite av banan då som partisekreterare ganska snart då, i olika manövrar han hade ställt till det för sig va. Jag vet inte, det lär ju visa sig, det är lite svårt att se exakt vilka som spelar vilken fiol i det här, eller vilken stämma. Det kan vi inte veta än, för det blir lite så att säga, tendensiöst att spekulera för mycket i det, därför att det ligger ju liksom i sakens natur att om de ska spela roller så ska de helst inte tala om att de spelar roller. Så är det, men det är ju liksom, ja, antingen är det så som det kan antas, lätt kan antas, alltså nian stolpskott alltså. Luxor så har han ju faktiskt utvecklats någonting också, och de styrningarna han har åkt på tidigare, de borde åtminstone ha fått han att nyktra till en smula i åtminstone några avseenden, kan man tycka i alla fall. Men det, ja, som sagt, osvuret är bäst, och det får vi lämna öppet därför då. Och ja, han kan ju inte gå på och greta som en halvfet gubbe då, och så vidare. Jaha, och ja, så ska svenska plastanvändningen minska, och en nationell handläggningsplan på 55 punkter ska minska Sveriges användning av plaster, tycker då den här förnämliga Strandhäll då, alltså. Men det kan inte gärna vara så att det å ena sidan finns en skock med politiker, och så ser de andra, har de ingen roll alls, utan det är nog så att de ska nog hålla en linje och visa liksom att det blir lite motsägelsefullt här och där. Det är nog det som det här mest handlar om helt enkelt. Folk måste förstå, folk måste inse, folk måste se en optik som är klar, som är självklar för dem själva alltså. Så de måste liksom förstå vad det här är på väg någonstans och varför. Man måste visa dem helt enkelt med bilder. Det går inte att säga så, då kommer ni förlora pengar. Det räcker inte, de måste förlora pengar, det är bara så. Dieseln kan inte som somliga naiva människor som sitter framför ögonen på er nu. Ja, man kan inte, det räcker alltså inte höja dieseln från, ja, ska vi låt säga 10 till, ja, 15 spänn sådär alltså.
Snacka om snett alltså. Tack och lov har vi Miljöpartiet på gång här nu och vill ha en hundring. Ja, ja, det är klart. Jo, jo. Det är som det är alltså. Och ja, vad ska vi säga? Solljus kan hjälpa till att lösa upp olja i havsvatten alltså. Och det visar studie av det här Deepwater Horizon. Kommer ni ihåg den? Den, ja. Med Little People och Carl-Henrik Svanberg alltså. Och så sålde man dissipationsmedel, alltså sånt som löste upp det, så sjönk det istället. Ja. Men oljan bildas ju faktiskt i jordlagren alltså, eller längre ner i jordkroppen alltså. Det är konstigt det här. Det verkar vara en del av ett naturligt kretslopp på något vis ändå det där. Eller? Om det löses upp liksom och sen så faller det neråt och ja, så hamnar det neråt någonstans igen då och så vidare. Det här med centrifugalkrafter och såna här grejer, det är nog inte så jävla tokigt som man tror alltså. Kanske därför CIA kom på det här med platt jord. Kanske. För att slippa för mycket spekulationer åt, eller tankar kanske. För mycket idéer, konspirationsteorier kanske. Vem vet, vem vet. Ja, ja, det kan ju vara så. Alltså, det är inte så. Ja, osurt är bäst naturligtvis, som alltid. Och vem vet, det kanske kommer tillbaka till Carl-Henrik och BP. Det kanske kommer tillbaka till brittiska kungahuset. Det kanske är så att brittiska kungahuset sitter ihop med de här konstiga prylarna med Credit Suisse och skatteparadis. Kan det vara så egentligen? De här schweiziska nummerkontorna. Schweiz som år 1815 blev en neutral stat tillsammans med Sverige och San Marino. Ja, ja, ja. Ja. Det är San Marino som Lars Vilks lilla land i Småland där förklarade krig mot tillsammans med Sverige. Konstigt. Han verkar ha haft någon form av insikt i det här. Han verkar ha haft ett historiskt perspektiv som allmänheten inte ofta har. Kan det vara så? Kan det här vara en del av en större mosaik, en större bild? Delar som passar in. Smådelar av en elefant, kanske. Det går ut på att människor ska kunna lägga ihop de här delarna. Korstabulera. Jag tror vi har nämnt det här en gång eller två. Möjligen fler. Men jag är inte säker. Eller också jag är helt jävla säker. Jaha, det handlar ju om ekonomin. Som vi vet. Först och främst handlar det om informationshantering. Den som styr informationen. Den som kontrollerar informationen. Kontrollerar det moderna kriget. Det moderna kriget är ett informationskrig. För de som fortfarande inte riktigt har lyckats begripa det, så tar vi det en gång till. Det är så det är, i alla fall. Ja, och förtroendeskaparnas förtroendeskapare, vilka är det i det här? Ja, ekonomin är vad det är. Det är ju visserligen bara 15%, men det spelar en roll alltså. Och det bygger på, det här systemet, vad bygger det på? Jo, det bygger på en schaman och estradör i varje centralbank, en förtroendeskapare. Norge får ju en ny sån, ja, i form av den då forne NATO-chefen och nuvarande NATO-chefen, alltså Stoltenberg. Han går från en förtroendeskapande position till en annan. När han kommer till nästa den här gången så kommer han inte ha så stor cred, om vi säger som så. De krediterna är så att säga, ja, de har förfallit i betalning. Så enkelt är det med den saken. Men våran, vad ska vi säga, världsschamanen då, Ingves från, eller Åsa Nisse, från Åsen, det är Brunkebergsåsen vi pratar om, alltså Nisse på Åsen. Han är ju lite sådär på bollen nu verkligen. Han kommer till den slutsatsen i Omni idag att räntorna kan stiga oavsett svensk politik. Menar han allvar, Karn? Kan bankerna höja räntorna, utlåningsräntorna? Utan att fråga Nisse om lov. Va? Vad konstigt. Det
Det var konstigt. Jaha. Så, och i så fall, då är det inte Nisse som bestämmer alltså. Nähä. Så man kan säga att det är liksom när han säger att alltså räntorna kan stiga oavsett svensk politik. Jaha. Ja. Tänk, har vi sagt det förut eller? Har vi sagt någonting om att betalningsmedlet skapas när bankerna skapar lån? Har vi nämnt det ens någon gång? Lite. Ja, ni vet. Så. Och det här är ju lite speciellt alltså nu. När han säger att räntan kan stiga oavsett. Om du undrar med en ordning, varför har de inte höjt räntorna tidigare då? Ja, varför? Därför att problemet i ekonomin är den ackumulerade räntekostnaden. Om det är problemet så blir inte problemet mindre av att man gör det större. Det blir större. Det här är inte exakt skitsvårt. Inte exakt. Nära på, men inte helt exakt. Så. Det finns en liten marginal där. Mm. Jaha, och som sagt, Etiopien avfärdar rykten om en kritiserad jättedamm som är på tapeten nu. Och Etiopiens premiärminister Abiy Ahmed, han avfärdar kritiken från Sudan alltså och Egypten om att den nyinvigda jättedammen, stora etiopiska renässansdammen, kommer att försämra vattentillförseln, rapporterar African News. Och ja, det var ju konstigt det här med dammbyggen, automation och styrning av telekom och infrastruktur, eller kraftförsörjningsinfrastrukturen. Låter det här bekant kanske? Ja, det kan man ABB alltså absolut säga att det faktiskt gör alltså. Och SIDA-bistånd finns det naturligtvis alltså i de här sammanhangen. Etiopien får anses vara ett sånt där lite nästan, va? Mm, kan man säga. Jag vet inte, har det någonting med, kommer de här bolagen, man kan säga att finns det några kopplingar till någon speciell företagskonglomerat i de här sammanhangen, en viss globalistfamilj. Vi har kommit så här långt nu utan att nämna globalistfamiljen i fråga, och det är ju fantastiskt, det är ju nästan nytt rekord och jag kräver lite folkets jubel. Tack. Ja, så. Det är nästan alltså, det är kanske det längsta vi har hållit på utan att nämna dem vid namn, och det kan man ju tycka är lite taskigt emellanåt, men det är väl mer beroende på att det är inte så många andra som gör det, och nu börjar ju faktiskt de här tvingas nämna nu, det är alternativrörelsen det här oss förutan då, så de ligger ju efter nu mainstream media i det sammanhanget. De tar rygg på mainstream media i det. Och det måste man ju ändå säga. Det är ju inget betyg värt namnet. Verkar vara de som är rädda för något. Vad kan de vara rädda för? Ah ja, nu vet jag. Det är det där som man måste visa människor. Så där, de måste se det och uppleva det. Men de vill ju inte förlora sina kära pengar. No. Okej. Okay. Men om valutan havererar. Du kan få kvar dina pengar. Du kan till och med få mer pengar. Om det är så. Man får bestämma sig. Man vill ha ett samhälle. Eller också vill man ha den ultimata konkurrensen. Det fria kriget. Att hålla på och fjompa som svensken gör. Och liksom, ja men vi ska ha konkurrens med mina villkor. Ja, nej, jag tror inte det var öga, men vi skiter nog i det. Då har vi ju en bra situation nu. En del har dragit ut allt och du är loser liksom. Eat it liksom. Håll käften och kör på ditt spår. Ja, det är inte svårare än så. Alltså jättestora delar av den svenska befolkningen som vill ha ett nytt system. De är ju kvar i det här, då vill de ha chansen istället. Det är det handlar om. Det är inte samhällets väl och ve de tänker främst på i den meningen. Så är det bara. Ja, det är ju fantastiskt egentligen, och som sagt, den här covidiotin har ju utgjort en hävstång för att få fart på människor. Och
som sagt, när Tengel är tvungen att komma med att det är en hypotetisk ny variant i mars då. Jag tror det var den 7, va, klockan 15. Så skulle den komma. Kanske den hypotetiska. Alltså. Sen får vi se när den andra anländer då. Det beror ju på resvägen. Då. Eller... Det säger det lite om tillståndet i landet, det psykosociala tillståndet. Alltså. Det gör faktiskt det. Och där får man väl nästan tänka sig att lite heder måste ju även en svensk kunna uppvisa i, det här med, i de här sammanhangen. Alltså, en moralisk heder är ändå, vad ska man säga, det är ju den känslomässiga kompass vi orienterar oss efter i verkligheten. Och det är liksom ingen som missar numera egentligen att vi har hamnat där vi har hamnat, och det har resten av planeten också. Och att Sverige har haft en roll i det här genom sin undfallenhet eller sin intellektuella lättja, det tror du var svårförnekat alltså. Och vi kan ju konstatera nu att vi kommer tillbaka till det gång på gång på gång här nu. Och det blir bara mer och mer av det de närmsta månaderna och kanske åren framåt här nu. Och det här tar ju inte slut alltså. Vi kommer aldrig bli perfekta människor allihopa. Det kommer alltid finnas utrymme för utveckling som individ och ha en bättre förståelse för sina egna känslogrunder och värderingar. Det är så bara. Sen kan man ju tycka vad man vill om det. Men det är lika förbannat, det är ett oomkullrunkligt faktum, varken mer eller mindre. Ja, och det är ju lite, ja, som sagt, det är ju lite speciellt med ordvalen i det här också, som är lite sådär som, alltså folk måste nu faktiskt en gång för alla börja läsa det kontextuella innehållet här. Det går, alltså när man gör som Erik Welander då i språkvårdssammanhang, uttrycker sig i termer av att, ja, skriv rakt, skriv kort, skriv enkelt. Ja, då är det ju vad det är. Det är föder enkla tankar och ingenting annat. Det ska inte vara några komplicerade. En människa, eller människor som planerar i, eller ur ett 100-årsperspektiv då, i sekventiellt då, eller ur perspektiven då. Så det är en sak, men människor som lär sig tänka i, ja, 3 minuter och 48 sekunders sekvenser som längst, alltså, och inte klarar att sätta dem efter varandra i en kedja, då blir det lite olika med förståelsen för vad den andra håller på med, helt enkelt. Mm. Den ena förstår väldigt bra vad den med något kortare tidsperspektiv tänker på. Den med det kortare tidsperspektivet förstår inte alls vad den med längre planeringshorisonten egentligen håller på med. Kan det vara en uppsåtligt skapad modell eller funktion? Det skulle kunna vara det faktiskt. Det kan vara så. Vi såg det aldrig komma. Finns en anledning för det uttrycket faktiskt. Även om det numera används mer i sarkastisk sammanhang. Och i gängse termer brukar det kallas för otur. Trots att tur är när omständigheter kommer till förberedelse. Det här är inte så svårt. Och ni kan det här väldigt bra. Bättre än i princip alla andra på planeten. I den meningen. Vi är en liten här. En liten men en god. Fritjof Anderssons paradmarsch. Var det intressanta platser han var på? Var det några andra som hade varit på de här platserna? Vem var den där kung Alfonsius egentligen? Vem var Francesco Franco? Vem beväpnade honom? För en riksdaler Banco sätter vår regim en Franco. Är det valutaregimen man snackar om? Ja, det kan det vara. Ja, precis. Det kan det vara. Ja, just det. Det är den där Wallenberg undviks han med, och vår kung ringde till Torsten när kronan blev tung. Och ja, just det. Hur var det med han? Det hade problem med Haibö. Så var det. Ja. Mm. Har man tagit något in i båten får man rona i land. Det är såklart en böjd också socialdemokrat, trots allt som socialdemokrat. Mm. Tänk, det här är sagt så många gånger och skrivet så många gånger och det är rakt framför näsan på befolkningen. Men nu ska vi vara snälla och tala inte om Bofors och Krupp för allt i världen alltså. Vi var ju inte med när krutet fanns upp.
Men dynamiten var ta med fan svenskarna medverkade och till. Alltså. Så var det. Mm. Ja. Jaha, och det börjar ju bli lite sådär halvstressat på bänkarna här i horhuset. Och Allan Widman, han har ju hållit på länge och åstadkommit väldigt lite, kan man säga, mer än att konservera den här situationen. Och sen har det ju låtit som han har varit väldigt kritisk under lång tid. Och liberalerna är ju vad det är, alltså. Helt enkelt. Så är det. Mm. Det är speciellt, alltså. Ja, det militärindustriella komplexet skulle ha tjänat en hacka, tänkte man sig här, och parallellt med ett kortsiktigt tilltag för att försörja den ackumulerade räntekostnadstillväxten då, när liberalerna vill snabbrusta försvaret med 30 miljarder spänn då. Det är väl lite så här. De vill använda 30 miljarder för att inköpa av ammunition och annat till försvaret. Alltså, det kan liksom krig i Sveriges närområde kan bryta ut inom några timmar, alltså, säger försvarspolitiske talespersonen Widman. Det är fantastiskt, alltså, närområdet. Är det Ukraina det han menar då, eller? Ja, men man förordar också då från Widmans sida att man ska låna ut en 10 miljarder till Ukraina. Hur exakt ser återbetalningsplanen ut? Vilka garantier ska den svenska staten ta för det här lånet? Vilken ränta framförallt kanske vi ska tala om i termer av lån när vi ändå är i farten? Eller? Hur är det där? Det drar snålt, alltså. Oj. Det måste man ändå säga, alltså. Mm. Det där är ju lite speciellt, alltså. 10 miljarder till Ukraina tycker Widman och kan därmed inte anses ha så mycket förtroende kvar att förbruka. Han har byxorna runt anklarna nu, alltså. Mm. Och arslet sitter där satt i förrgår. Så är det också. Jaha, och Börje Ekholm, han har naturligtvis en hel del problem med samma gamla vanliga soppa, det här med att finansiera ISIS. Det går inte hem riktigt i stugorna överallt. Alltså, det går inte hem på marknaden heller. Och förlorade 20 miljarder aktievärde i Ericsson den här veckan då, som valde förra. Ja. Är det bra det, eller? Ja, det spelar kanske ingen roll egentligen sådär och sådär. Men ändå. Mm. Vet inte. Det är lite tråkigt kanske att det ska behöva ta så lång tid när man... Ja, det upplägget är ju rätt givet nu. Vad är det här för? Är det inblandat? De här ISIS-erna, är inte de i farten någon annanstans nu? Typ i Bosnien och så här, rest Jugoslavien. Vad finns det inblandning från den djupa staten i de sammanhangen? Ja, det kanske gör det. De här telefonerna verkar vara någonting. Alltså, kraftförsörjningen verkar vara någonting. De här... investeringsskyddsavtalen. Kan de ha någonting med det här att göra? Mm. Det verkar liksom så får man in en tentakel i det här då. Men det brukar ju företrädesvis vara den här samma språngbräda, alltså Ericsson. Alltså, om man väl fått in den, då verkar det ganska lätt att få in den här kraftförsörjningen också. Den kommer liksom som en skugga där, alltså. Ja. Och sen verkar det faktiskt så att man har ägnat sig åt det här med och knyta upp den svarta sektorn, alltså den svarta delen av ekonomin också på något vis. Det har inte sällan gjorts genom spelbolag, verkar det som. Alltså, konstigt. Och det verkar i sin tur sitta ihop med den här Credit Suisse, alltså. Mm. Men det kommer vi tillbaka till faktiskt. Det är ju fantastiskt egentligen. Jaha. Och som sagt, företaget bekräftar ju att alltså man i en internutredning har upptäckt betalningar med mellanhänder och alltså sådana här ombud eller ja, scouter då, eller vad så kallar de för då. Det där är ju konstigt, alltså. Mm. Vi kommer tillbaka till det här jättemycket, för det är som sagt, ja, och man har ju den här uppgörelsen med amerikanska justitiedepartement från Ericssons sida, och den säger ju justitiedepartementet har ju då Ericsson brutit och inte redovisat alla uppgifter, och Ekholm, man vet ju inte riktigt, men det kommer vi tillbaka till också. Det är ju väldigt mycket som kretsar kring det här. Det verkar noga räknas som nästan hela jordens verksamhet kretsar kring det där. Inte det konstigt? Det verkar på något vis som att det är något epicentrum, någon kärna
i det här. Kan det vara så? Jag vet inte. Men rymdödlarna då? Vet inte. De har inte hört av sig. Galaktiska rådet har... Det sägs att de har skickat mest till några donner där som har hört dem liksom i sina teblad liksom. Mm. Ja, jag vet inte, det är svårt det där faktiskt. Ja, det är väldigt speciellt det här med svarta pengar. Och kan vara det så att Credit Suisse är inblandad i det här också? Kan det finnas ukrainska företag inblandade i det här? Ukrainska staten kanske. Kanske Ukraina har finansierat ISIS på ett eller annat vis. Kanske det har skett genom Libanons centralbank. Kanske Libanons centralbank under revision. Kanske centralbankschefen har flytt, lämnat vind för våg. Han verkar bli stressad. Han vill inte vara kvar och höra resultatet av revisionen, verkar som. Vad beror det på? Då vinner det i Libanon. Vad finns det där för någonting? Hariri finns det där, ja precis. Ja, inte han polare lite grann med kronprinsessan? Jo, det verkar han vara. Ja, just det. Men inte bara det va? För hon är ju ganska pigg på vapenförsäljning, har jag förstått. Eller? Ja, måste tänka på jobben. Ja. Men han är väl polare med den här andra liren också. Han där som... Det var något strul där va? Med saudiska underrättelsetjänsten här. Ja, eller som det har liksom mer börjat framkomma att de där bor ju liksom i lyx på något vis. De där som har, har gjort det där mordet på Khashoggi. Alltså. Det där är ju lite konstigt. Är det inte det? Vad kan det bero på? Det är väl aldrig så att man har gjort en stingoperation i det här. Så att den där lever, i alla fall så all information han hade att delge. De som bekämpar den djupa staten, den har delgivit redan och sen får han väl bygga om sig då, eller gå under jorden eller vad det nu är. Så, om han inte skulle vara död så kanske. Eller också kanske han till och med framträder så småningom med tiden. Efterhand som rättsväsendet har haft sin gilla gång. Och det här dras åt andra hållet. Och alla typer av repressalier kommer att kosta tusentals gånger mer än vad de möjligen kan vara värda. Och dit kommer vi inom en överskådlig framtid faktiskt. Vi kommer uppleva det. Vi kommer få se, och långt mer än det kommer vi få se. Det kommer gå oerhört mycket snabbare vad det lider. Tänk på skillnaden från första gången när jag hörde mig sitta här och mässa. Litania efter litania. Och från början var det inte ens begripligt. Nu helt plötsligt, oj, voilà, optiken, det är klart, vi ser, vi förstår. Ja, fan också. Ja. Men det sitter ihop. Så in i helvete här, så är det också. Det är inte slumpen. De har inte haft tur. Det är förberedda omständigheter. Det är strategiskt. Planering. Det som kallas för att konspirera. Tänka sig. Är det inte märkligt? Vad gjorde CIA? Vojne. Ja, de tog patent på begreppet indirekt. De ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedia lyder under rättstjänstkollektivet. Vi kommer tillbaka till Jan Guillou och hans insatser för att belysa det här. Ja. Det är inte så många i det här landet som har fattat än. Tack och lov har de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna fått tydliga direktiv. Så det blir lättare efterhand. Ja. Första gången det dök upp, den där artikeln, som sen det blev sånt väder om. Då var det, eller väser av väder då. Oväder om. Ja. Då var det inte så många som sa något. Eller rättare sagt, det var ensamt då. Helt enkelt. Jaha, både inkomster och bostadspriser skiljer sig runt om i landet. Men var har man mest pengar över när boende och nödvändiga kostnader är betalda? Och var har man bäst förutsättningar att
ja, så att säga, möta den här högre inflationen och högre räntor, den här högre, ja, inflationen. Det är klart att det är ju svårt, sen den prishöjningen på energi, alltså prishöjningen på diesel, det är ju inflation då, eller? Eller beror prishöjningen på något annat? Vilka exakta prishöjningar beror på att det har kommit in mer betalningsmedel i cirkulation som konkurrerar om ett givet bestämt antal varor? Var exakt är det så? Kanske Riksbanken kan tala om då, eller jag vet inte. Det där är ju lite märkligt. Den effekten är ju lite svår att förstå faktiskt. Och det kanske är dags att, precis som det här med, som ja, Åsa Nisse gör nu, alltså säger så här att räntorna kan ju stiga oavsett politik. Ja, de kan ju det liksom. Bankerna kan ju höja priset på pengar. Ja, det kan de ju göra faktiskt, utan att fråga honom om lov till och med. Om det skulle vara så. Men nu gör de inte, utan nu tycks de gå i kartell åt samma håll hela tiden. Och att man gör som man gör nu, det är naturligtvis att man måste försöka krascha det här på något sätt. Och så måste man ju ha en, så att säga, en rimlig fond, en rimlig kuliss på scenen som gör att människor faktiskt uppfattar att det har ju ingenting att göra med att systemet är vad det är och är bestående av enskilt kontrollerade räntebelastade skulder som allmänt betalningsmedel, och systemet är skuldmätt. Det har ingenting med det att göra, utan det här beror helt enkelt på att Putin är, så att säga, har elaka ögon och att Donald Trump är orange och dum liksom. Det är det beror på. Men man kan säga så här, folk tror inte på det här längre. Och alldeles för många ser vad det här är, för vad det är. Ja, och förstår. Och de accepterar ju inte det här naturligtvis. Inte. Den här katten är inte ens nära. Men, och dessutom är det väldigt stort mörkertal här. Men så att säga, den svenska ryggraden, den måste vi försöka uppfinna igen och ta patent på och behålla i det här. Alltså den här moraliska heden, den har inte den svenska befolkningen, utan det är näriga, ynkliga, jävla, grima ormtunger allihopa i princip alltså. Och det har väl de flesta av oss varit också till och från under våra liv i det här. Det är det här samhället, det är ingenting annat. Sen finns det naturligtvis de som är bottenlöst naiva liksom. Och inte begriper någonting. Och de gillar mello och underhållning och liksom de här sakerna. De är inte överhuvudtaget beredda att beakta några som helst, alltså så här, existentiella frågor i tillvaron. Det är inte så. De är glada och nöjda bara så. De, kort sagt enkelt. Så. De är lite mer som djur helt enkelt. Och jag vet inte om vi har sagt det någon enstaka gång. Kanske det är nog dags att vi tar ett steg här alltså. Vi kan ju inte gå åt det djuriska hållet. Så det kommer ju bli lite tokigt. Då blir det fria kriget i alla fall. Va? Antingen vi vill eller inte. Och det kanske vi ska ge fan i på något sätt. Alltså. Jag tror att det är en dålig idé. Jag tror att det är en dålig idé faktiskt. Och ja, jag vet inte. Kan det vara en idé att kanske ta ett steg nu då? Ett rejält steg. Från att vara filosofiskt, materialistiskt orienterat till att bli intellektuellt, emotionellt orienterad. Det gäller ju naturligtvis också att kliva med i utvecklingen av sin känsloförståelse i det här. Det är ju inte frågan om man ska ge upp några känslor. Känslor kan man uppleva i alla fall. Det är bara det att, så att säga, ingångsparametrarna för de här värdegrunderna, det är ju de som måste förändras. Annars stannar man ju som människa. Det är ju inte skitsvårt alltså. Det här går ifrån allt. Alltså med sexualitet till, det finns ju liksom en så att säga, ja, en bärande biologisk grund i det, den delen också. Men lika förbannat så är det ju på det viset att det, ja, det är olika saker nu och på 1100-talet. Inte i så stor utsträckning biologiskt kanske så, men det är också så här att man kan säga så här, genotypen och fenotypen skapar nästa genotyp, alltså den genuppsättning man har plus den miljöpåverkan man utsätts för kommer att skapa en ny genuppsättning, alltså i någon mån, inte kanske jättemycket, men ibland kanske inga alls, ibland med jättemycket, så är det också, och det här måste man tänka på i det här. Ibland har vi blivit vilseledda, missledda, och då står vi med konsekvenserna av det. Då är det ju så att säga djupare betraktelse av självet.
alltså själens ögonblicksbild över tid som krävs. Alltså vår förståelse för vår självbild alltså. Och de känslor som uppstår i samband med betraktelsen av den självbilden. Det här är viktigt. Kanske det viktigaste av allting. Till och med viktigare än monetärmekanik skulle jag säga. För har vi inte rått på den här frågan, då kommer monetärmekaniken se ut som den har gjort inom en ganska snar framtid skulle jag vilja påstå. Och det leder inte till något bra ställe. Det leder till det själsliga armodets ödemarker. Dödsskuggans dal, helt enkelt. Det blir tomt, det blir kallt, det blir ensamt. Och ingen vill vara ensam på planeten med alla jordens materiella tillgångar. Man kan i och för sig absolut, alltså, okej. Pass, jag ger mig så. Alltså. Man kan ju för sig misstänka att det finns några stycken som ändå ligger åt det hållet. Alltså. Vad är liksom nöjet? Ja, det kan man fråga sig faktiskt. Ja, det är som det är med yttre bekräftelse. Det här med att dela glädje och vad det för med sig, det är inte allas, ja, så att säga, främsta gren då kan vi säga. Och det är många som är stressade. Många mår dåligt. Det är en hel del människor som tar liv av sig. Och det kommer bli fler. Det kommer bli bra många fler i det här. Och ja, det är hela planen om den här plasthanteringen till exempel. Och ja, man ska göra rätt från början i det här. Det är väldigt viktigt då, säger då, och vi nämnde det tidigare, alltså, det är väldigt viktigt att vi gör det då, tycker då Strandhäll. Men det här med själen alltså, det är inget viktigt att vi gör rätt. Eller finns det inte det där? Alltså, är det någonting vi inte behöver bry oss om? Det är väl inget snack liksom att till och med en politiker klarar av att erkänna att det finns någonting som heter själslig välmåga eller så här. Ja, hur mår man psykologiskt eller psykiskt? Mm. Det klarar man av att förstå att det är. Men sen då? Mm. Hur går man vidare utifrån det? Är det bara liksom att... Ja, nu vet man att det finns så behöver man inte bry sig om det. Men vi ska se till att vi inte använder så mycket plastpåsar. Mm. Och vi får klimatångest. Men det då? Jaha. Då blandar man in det där helt plötsligt. Är inte det lite lacho? Alltså det är ju svårt att värja sig för intrycket av att det här inte har någon som helst bäring på någon form av planering. Och de här vetenskaperna är ju fantastiska alltså. Psykologi och så vidare. Fantastiskt. De här diagnoserna till exempel. Ja, men det är klart att det är schysst. Ingen skulle ju använt det liksom för att gynna några intressen eller styra någon samhällsutveckling eller något sånt där i något som helst. Det skulle jag aldrig tänka, men det finns ju inte på en karta. Det är en dumma jävel liksom. Mm. Ja. Men lite så va. Ja, det är ju lite trevligt i alla fall. Och vad ska vi säga... Det är lite stökigt i Myanmar alltså, och det här med Rohingya-folket alltså. Oh. Hur går det för den här Nobelpristagaren? Så går det bra eller? Går det fint? Mm. Hur går det för Ericsson? Mm. Ja, det händer. Finns de där? De här Dominion-maskinerna, finns de där? Carl Bildt, har han haft något med det att göra? Vad har vi sagt egentligen? Så det är någon form av paradexempel, karbonkopia i miniatyrformat eller sådär. Vi ska hålla ögonen på det där alltså. Det inleds några sådana här rättegångar i någon internationell domstol alltså. De här internationella domstolarna har inte varit någon höjdare tidigare. Kanske det har blivit någon förändring. Mm. Eller ska det visas att de här internationella domstolarna kanske inte är så bra? Kan det vara det? Att det behöver man, de här
exemplen till den här optiken för att kunna göra om dem till några processer eller, ja, som kommer senare där det kanske rör sig om en betydligt större omfattning på det, ja, ska vi säga, rättsliga underlaget, men antalet parter då. Skulle det kunna vara så? Kan någon ha tänkt så? För det verkar ju ändå vara rätt långa perspektiv på det mesta här. Planeringsmässigt, det får man säga ändå. Det är inte från laga från dag till annan eller laga efter läge direkt, va? Det är inte bara stridsledning från höften, det är det ju inte. Det kan man inte tro alltså. Det är svårt att tro. Och jag menar, nu är det ju, ja, det är ju ute på global skala att det förhåller sig så här. Så det, jag är inte säker på att vi sitter så bra till om vi håller på och larvar oss som vi gör alltså. Och jaha, och det här med Ukraina då. Vi kommer ju tillbaka och nu är det ju liksom bara att vi studsar fram och tillbaka mellan de där, för det är uppenbart att de sitter ihop, va? Och hur de sitter ihop, det börjar vi också se med ganska stor tydlighet i det här. Det är inget svårt att se att Ukraina sitter ihop med Joe Biden. Det är inget svårt att se att Ukraina sitter ihop med Hillary Clinton. Det är inget svårt att se att Ukraina är storfinansiär av Clinton Foundation som postkodlotteriet, som, ja, om vi ska ta, ja, familjen Lundin, och de har varit i Sudan också dessutom, och där var det folkrättsbrott och sen fick de terminalcancer och ville ha dödshjälp helt enkelt och lalala liksom. Ja, det är ju som samma, det är ju inte så stort det här på det viset ändå alltså. Penningtvättar och allt vad det är i de här sammanhangen. De här koncessionerna får man ju inte gratis heller. Det är ju lite viktigt att tänka på i den meningen. Nej, man får ju inte det. Måste ju ha någonting att betala med. Och det är, ibland kan det ju vara så att man måste betala svarta pengar i de sammanhangen. Ja, slashfonder. Ja, konstigt det där. Ja, ja. Dmitrij Peskov, han hävdar att, som talesman då för Kreml, han hävdar att det finns inga konkreta planer på ett möte med USA i de här sammanhangen, och det är för tidigt att prata om några konkreta planer på att organisera något sånt möte, säger talespersonen Dmitrij Peskov. Och Frankrike hävdar ju att man var överens om det här, men det håller Ryssland alltså inte med om. Landet stänger dock inte dörren för framtida träffar mellan Vladimir Putin och Joe Biden. Och man säger ju att det, ja, men möten på utrikesministernivå som sig bör, liksom. Något annat är väl inget, något topp. Möte är ju inte, varför då liksom? Men Ryssland är inte part i målet. Och det är uppenbarligen inte USA heller. Så vad då liksom? Vad ska de träffas för? Det är liksom inte så mycket att be för. Det spelar ju ingen roll hur mycket falska flaggor som man försöker ställa till med här. Och det gör man. Och det fattar alla nu. Det är alltså inte de här människorna i Donetsk och Lugansk som ställer till bombningar hit och dit. Och vi kommer tillbaka till det istället, så kan vi ta det här med indirekt eld och den delen. Och nu kommer vi tillbaka till det. Alltså desperationen växer på ena sidan tydligen då. Alltså det är på den djupa statens sida. Och det här är ju konstigt det här med de här artilleriinsatserna. Det är märkliga grejer alltså. Det är svårt att se liksom, vad är det för typ av reguljärt förband som har bedrivit det här alltså. Och då menar jag i den meningen att det är då Kiev-sidan som då är naturligtvis backad av den djupa staten i den meningen. Som skjuter in i Donetsk och Lugansk, medan man från då Kiev-sidan hävdar att det är, ja, Ryssland som försöker göra gällande att det är Kiev som skjuter granater. Men problemet i de här sammanhangen, det är ju liksom det här med teknologin alltså. Alltså vad som står i tidningarna är ju en sak i det här. Vad som gäller i verkligheten är någonting helt annat. Det här med luftrumsskydd, det är vad det är alltså. Det här med artilleribekämpning är också vad det är. Det går alltså inte att skjuta granatkastare utan att de upptäcker det. Jag menar, om inte ens man skjuter då, alltså för att ta ett exempel så här. Om man
ta på I1s Livgardets skjutfält till exempel. Och där är det ju liksom inga, det är liksom inga höga laddningar på, och det är i princip 8 centimeter som man kan skjuta där överhuvudtaget liksom. Men, och det ligger liksom inflygen till Arlanda i närheten. Och därför är det bestämt så då att man, ja, de håller sig på en viss höjd, och man, när man skjuter granatkastare där så får man inte skjuta upp i den sektorn då höjdmässigt, alltså, för det är övergradsbana så där. Och det kan man ju sympatisera med, det kan finnas en viss logik i att låta bli att skjuta på flygplanen, och även om det bara är liksom att det skulle träffa en miss, så är det onödigt liksom, så det kan man. Men om det blir så ändå av misstag någon gång, ska man ju säga så här att, om man tar exempel på 80-talet då var ju inte teknologin alls så utvecklad, den hann ju liksom knappt lämna mynningen på granatkastaren, knappt, men okej, förlåt, men en bit upp i alla fall. Då kom det ju vrål på radion om att granaterna kom in i den luftsektorn. Och då kan man säga så här, den var gjord för alltså Arlandas anläggning är alltså gjord för att leda in flygledningen är gjord för att leda in flygplan och så där. Men om man tar ett sånt system som S-400 till exempel, det är inte gjort för det. Även om man för alldeles säkert kan göra både det ena och det andra med det systemet, så är det ju inte liksom det huvudändamålet i alla fall. Men hur stor risk är det då egentligen att, när, att det egentligen allting som är större än en humla finns inspelat, om man säger som så. Har de varit så in i helvete jävla dumma att man skjuter granater, så finns de inspelade också. Då finns pjäsplatsen inspelad. Helt säkert. Projektilbanan finns också. Hastigheten på projektilen. Och dessutom kan det vara så illa att även projektiltypen har en roll i det här. Faktiskt. Mm. Det kan ju vara så att det här är en del av en stingoperation. Om man har lurat en skock med legoknäktar. Och det kan vara de som har behövt de här instruktörerna för att kunna skjuta med exempelvis de här granatkastarna. Det kan man inte överlåta till vem som helst. Man kan inte överlåta det till det här gänget i dunjackor med de här plywoodbössorna som figurerar i olika sammanhang för att visa hur den, ja, vilken stridsmoral det är nu i de här inte väpnade förbanden, för det är de ju inte. Och dessutom har alla olika vapen vad det förefaller som. Och det, jag är säker på att det här med att lika ammunition har en poäng alltså. Det här med ammunitionspåfyllning. Ska alla åka hem till morsan och hämta påfyllning då? Eller fan har de tänkt? Det här är jävligt konstigt. Det verkar så dumt så att man får nästan intrycket av att det här är ju någonting annat. Alltså det är meningen att typ korkade svenskar ska förstå att tidningarna driver faktiskt med dem. Och varför ska de förstå det? Jo, det beror på att tidningarna alltid drivit med dem, alltid ljugit. Det kanske är det som ska exponera, kan vara det faktiskt. Möjligen. Det handlar om optiken, det handlar om folkbildning. Och det här är en stingoperation. Det är bara så. Det är bara så. Jaha, och när en gränskontroll träffas av artillerigranater då, enligt Moskva då, så då är det ju som det är. Det är klart att det finns naturligtvis förband inne på Ukrainas territorium. Det gör det alldeles säkert. Håller ögonen på dem, helt säkert är det så. Och det finns inspelat både det ena och det andra, naturligtvis alltså. Och det finns teknologi som förmodligen aldrig varit i bruk tidigare, som det inte finns kännedom om i de här sammanhangen också. Så det här kommer ta en ände med jävla förskräckelse alltså. Och det här handlar inte om att Vladimir Putin går i cirklar runt Putin och, eller runt Biden och gänget alltså. Det är ju inte det. Nej, det är åtter om det är någonting. Det är så jävla mycket så det är inte klokt alltså. Det här kommer bara att bli på ett sätt, och det finns ingenting att diskutera om.
Ja, och sen kommer vi hem då lite grann, och då är det ju speciellt naturligtvis med OS i slut nu, och det är ju fantastiskt vad bra allting, och fast det vart ju ingen publiksuccé, det var ju en katastrof naturligtvis, och var inte så många som var intresserade av det där, och det var ju liksom Sverige då som valt, och skidskytt och mell och det här vanliga så att säga själsligt utvecklande temat då. Och ja, så mycket bättre blev jag av doping, kör man upp då i Aftonbladet, och Max Hauke avslöjar själv alltså. Och det här är ju lite speciellt. Jag vill inte släppa riktigt det här. Faktiskt. Den här jävla gensaxarna så verkar vara lite lurig också. Men det är klart att det är ju olika det där med doping naturligtvis. Att, och om man ska nu då så här, påverka proteinsyntesen och bygga massa. Men egentligen är det inte så jättemånga sporter egentligen. Man är bekänt av så att säga, mycket mer massa och vikt. Alltså det är ju som mera raka kraftsporter eller vad man ska säga. Där är det ju bra. Men konditionsidrotter till exempel, det är ju en annan pryl liksom sådär. Och dessutom är ju liksom hjärtat, det är ju en annan sorts muskel. Alltså det är ingen skelettmuskel på det viset. Alltså det där är ju konstigt. Och ändå har den liksom två kammar och sånt där. Liksom, det där är lite märkligt. Och det innebär att den innehåller ju någonstans också andra aminosyror än vad skelettmuskler i allmänhet gör. Alltså de i sig då innehåller olika aminosyror beroende på vilka fibersammansättning det är i dem och sådana grejer. Det är lite sådär med biomekanisk fundamenta i de sammanhangen, men det ska vi nog inte fördjupa oss i här och nu, för då kommer ni att somna allihopa tror jag. En del kommer tycka det är bra, annars kommer tycka det var jävla tråkiga ämnen. Men i alla fall, han blev den här liraren här, Hauke där, han, ja, dopningen förde upp honom ungefär 15 placeringar, det menar Max Hauke alltså. Och i tävlingar på en timme blev jag runt en minut bättre, säger Hauke. Och ja, i slutet av OS åkte den ukrainska längdskidåkaren Valentina Kaminska fast för doping. Hon hade flera anabola steroider i kroppen när hon lämnade sitt prov. Men trots det så slutade hon då bara på 70:e och 79:e plats i de två individuella tävlingar som hon ställde upp. Och hur mycket nytta hade hon egentligen av det här då? Ja, det där är ju liksom, det där med kroppsvikten är ju det man ska släpa på och syresätta då. Så det är ju ingen riktig höjdare alltså. Och det vet de flesta som har haft muskler sådär, att det är ju för fan lättare att bli bättre på att springa genom att gå ner i vikt än vad det är att skaffa sig kondition liksom. Det är ju bara att låta bli att äta, så går det lättare att springa. Det är ju mycket lättare alltså. Lite mer kramp kanske, men ändå liksom. Det är ju liksom så. Och ja, det är ju lite udda där, lite släppa riktigt det här med dopingen i de här sammanhangen. Det verkar vara någonstans som att det har bitit sig fast alltså. Kan det bero på den här politiken som har förts? Eller rättare sagt, kan det bero på att det har gått politik i det? Eller kan det bero på att det alltid har varit politik i det här, kanske rent utav? Kan det vara så jävligt? Det här laboratoriet alltså. I Huddinge låg det förut, men det tillhör Karolinska institutet lustigt nog. Det är samma jävla Karolinska institut som vanligt alltså. När Arne var. När Dick Pound också, en konstig lirare. Ja, gänget här hemma var väl ju heller liksom inte Mats Garle och de här jävla dårarna liksom. Ja, Pekka Kanerva liksom. Tjena. Ja, det där var... mycket speciella lirare alltså. Hedliga typer. Ja. Ja. Förbundsläkare för cykelförbundet var Kanerva. De hade aldrig tagit någonting någonsin någonstans de där. Svensk cykel i alla fall då. Eller något, jag vet inte. De fick i alla fall gloria allihop från en dag till en annan. Det var märkligt. Det var lite så i friidrotten också faktiskt. Och ja... det där är ju jättekonstigt alltså. Hur farligt är det här egentligen? Vet man det? Eller? Vi vet ju förut i alla fall på 90-talet eller 80-talet kanske också då. Då blev man ju då liksom en galen yxmördare i de där sammanhangen. Var det ju. Hur var det egentligen då? Konstigt. Konstigt. Varför gjorde man så? Varför gick det politik i det där också?
By the way, lever vi inte i någon form av östrogenhav? Bisfenolplaster? Eller nej? Mm. Närmiljön är inte särskilt naturlig för människan. Nej. Mm. Kanske några tycker det är bra. Andra kanske tycker att det är inte fullt lika bra. Jag vet inte. Eller kanske jag gör. Vi får väl se alltså. Jaha. Och det är som sagt, det är ekonomin i botten. Och man har i amerikanska sammanhang kommit på att centralbankerna är nu insolventa. Och jag vet inte exakt vad man menar med i banksammanhang insolvent. Alltså långsiktig betalningsförmåga är ju ett så här frekvent använt begrepp. Men vad fan, om alla tillgångarna någonstans är enskilt kontrollerade räntebelastade skulder, så ja, men då, den här långa sikten alltså. Jag menar, vad står det på, vad brukar man säga i de här sammanhangen annars liksom? Det är ju lite lacho på det viset att, ja, eller vad man ska säga då, att på en tillräckligt lång eller djup tidshorisont eller så, då är ju liksom överlevnadspotentialen för alla noll. Det är lite samma sak här. Om alla enheter, betalningsmedel, enskilt kontrollerade räntebelastade skulder, hur fan blir det med den långsiktiga betalningsförmågan? Den blir också noll. Alltså antingen man vill eller inte. Det är ju ingenting man behöver spekulera om. Det är ju bara så. Och dessutom tenderar det här systemet att fungera på så sätt att allt färre blir allt rikare på allt fler människors bekostnad. Det är ju konstigt. Ingen har sagt något. Det är ju konstigt. Jag undrar vad det kan bero på. Ja. Man kan säga att allihopa, ja, på tillräckligt lång tidslinjal, så då är ju allting noll alltså i det här systemet. Det är ju bara frågan om när. Mm. Ja, alla fattar att man kan inte ha en oändlig finansiell belastning på en ändlig realekonomi. Det går inte. Det förstår alla. Men sen börjar det bli lite knackigt med förståelse. Men det är inte svårare än så egentligen. Och det här med Truth Social alltså. Sanningen socialiserad, det är Donald Trumps plattform. Det är ju ingen idé att sjösätta den där överhuvudtaget om man inte har kontroll på telekominfrastrukturen, alltså transmissionerna och överföringslängderna i det här. Det måste man ju ha, alltså kablarna då, det vill säga då. Det är ju det. Mm. Man kan ha satellit också till exempel, det kan man ha som garanti för att inte någon försöker stöka till det och stänga ner det där. Men då har man ju annars ingen möjlighet att hålla någonting igång själv heller. Så det blir lite tokigt kanske. Det verkar inte vara något. Men ska man göra någonting åt det här och frånhända dem den möjligheten, då bör man nog ha några satelliter också. Alltså Elon Musk bör man ha koll på. Det bör man ha haft ganska länge. Så när Amazon stänger av Black Lives Matter för de här bortskämlade pengarna och så vidare, kommer vi också tillbaka till. Och då är det som det är alltså. Men det här med Truth Social däremot, alltså sanningen alltså, socialiserad, det vill säga människor tillsammans strävar efter en gemensam sanning, diskuterar, kommunicerar, utgår från sakligt grundade argument, alltså argument i sak, få verka till ledning i ljuset från verkligheten. Hur går det då med de här systemen med att verka utan att synas och konkurrens som bygger på informationsfördelar? Hur går det med dem egentligen? Fungerar det? Eller fungerar det inte alls? Det är lite osäker på det faktiskt. Ja. Det är lite som att sitta och spela poker och ha valörerna på korten vända mot motståndaren och
tro att man kan bluffa. Det är ju lite så alltså. Mm. Det känns som en lite självbedrägeri allt det här på sikt alltså. Faktiskt. På en tillräckligt lång eller djup tidshorisont. Så blir det noll för allt. Jaha. Och kanadensiska parlamentet har ju fått en roll av att så att säga försöka vara ett ansikte då för det här befolkningsmässiga förräderiet där alltså det valda parlamentet ska då utgöra någon form av ja syndabock i det här, alltså stackars trudelutten alltså, och makaronen är rätt synd om också. Mm. Trudelutten han sig kommer som och ja, som vi sa början, att alltså, sådana jävla dassigt påbrå, så att det är ju fan snutt på, man undrar om det inte liksom är, och nu är det ännu mindre eller så där, ännu svårare att tro någonting annat faktiskt. Det här är fullkomligt hänsynslöst dumt alltså, och jag vet inte, det är allt ifrån ja Fidel Castro till sådana här blackface och införandet av hyfsat despotiska lagar och så vidare och så vidare, och jag vet inte riktigt ja, förräderi mot det kanadensiska folket tycker man i en del mediekanaler då, och sen har man ju ovanpå all skit i det här då kommer ju den här jävla då som hette, förut stod ju faktiskt många som hette Victoria Freeland då, och, men Chrystia Freeland heter hon ju, det verkar komma, vi håller på att fladdra med namnet sådär alltså. Det är konstigt, men det är ändå samma person meritmässigt, så att säga. Och om man kollar på CV och sånt där, och tjänstgöringsmässigt och allt sånt. Det finns bara en, alltså, så Freeland. Men den har bytt förnamn också på något vis under resans gång, jag vet inte. Och det kan ju ha, och hon gjorde ju någonting där. Var det inte någonting med Latinamerika, någon sån här samarbetsorganisation, va? Var det, va? Mm. Och hon var ju ordförande där också. Ja. Och nu är hon då vicepremiärminister, alltså. Ja, hon avser att permanent göra det invasiva finansiella övervakningssystem som infördes som en del av nödlagen alltså. Och hon är väl som vi har skrivit, och vi har ju skrivit inte bara ett fåtal utan något fler än ett fåtal, alltså några stycken fler alltså till och med. Och artiklar om det här då och länkar. Och hon var ju mycket i ropet det här med ja, Negedad och Maduro och Venezuela och Nynäs Petroleum och Ericsson och ABB och så jag är mycket insyltad där. Jag känner till kanske Investor, jag vet inte. Kanske. Jag har ingen aning. Det kan vara så. Det kan vara så alltså. Ja, och hon har då gått då Young Global Leader-utbildning då, som är lojala mot Klaus Schwab. Och många tror ju faktiskt att Klaus Schwab har någon form av, så att säga, mandat i de här sammanhanget. Han är liksom en riktig herre inom det moderna kriget. Jag är inte säker på att det är så faktiskt. Jag tror att det moderna kriget är vad det är. Jag tror det består av sina beståndsdelar, och jag ser inte Klasse hur bra han är i det här, alltså jag kan inte riktigt, jag har svårt för det. Det där med kinesiska såna här covid-tester och Schwaben där, det kan man ju koppla ihop i alla fall, men vet fan om det räcker så långt alltså. Det är ju ungefär det liksom, det är väl på den nivån, kan det vara därför alltså som någon gjorde sådär uttaget. Kanske kineserna drar ett skoj, liksom lite Kina-humor där, jag vet inte. Ja, jag skulle säga att det ligger närmare det än att Schwaben har några feta mandat och påverkar någonting inom det moderna kriget. Nej, det tror inte jag har. Men vi kan ju ha fel, förstås. Så är det ju. Det kan ju hända. Ja, och ja, det här med i
Kanada då. Från och med idag måste alla crowdfundingplattformar och de betaltjänstleverantörer som använder registrera sig hos FinTrack, alltså Finansinspektionen och motsvarande. Och de måste rapportera stora och misstänkta transaktioner, men det här är ju liksom lite småsaker ändå, utan nu räcker det ju så att säga, man sympatiserar med Donald Trump till exempel i Kanada, så ska man ju få sitt konto fryst. Och man må ju tycka att de här människorna är obehagliga, dumma och så vidare, men frågan är, alltså allvarligt talat, är de verkligen så opinionsbildningsmässigt strategiskt imbecilla att de gör de här grejerna i tron om att det här ska de gå i land med då på något vis och införa någon form av diktatur, alltså som folk kommer att acceptera då. Man kan ju säga så här att de människor som faktiskt anför att det är så, det är de riktigt fega, äckliga jävla kräken alltså. Det är de riktiga jävla defaitisterna. Och inga annat. Det är bara så här. De tänker inte kämpa till slutet själva. För de människor som har lite moralisk heder, så är det inget alternativ överhuvudtaget. Då får man väl dö då. Kämpande, det blir inte konstigare än det. När man faller så faller man med ansiktet mot sin fiende och man faller med ett leende utan bitterhet. Punkt jävla slut. En släkting till mig som anförde det ganska ofta faktiskt. Det är bara så. Det finns inget annat. Det är liksom, vad då? Ja, som sagt, leva på ett liv på knä, det är ju som vad många tycker och tror att de ska få göra. Det är bara att konstatera att det blir liksom, blir inga ben alls på det där och efter ett tag, eller? Och som sagt, det ramlar ner granater då i Donetsk då, och som sagt, det är mycket märkligt det här. Man tänker på eldinsatsen till exempel, vad är det, kan det vara för typ av förband? Alltså, är det en pluton som man har, är det reguljär pluton alltså? Med granater. Men samtidigt så måste man ju tänka sig så här, och nu har det kommit fram då ungefär som vi antydde tidigt då, att det blir ju någon form av artilleribekämpningshistoria det här också. Man kan inte skjuta på civilbefolkningen, man måste liksom förstå att det är någon form av övergrepp. Och det i sin tur kommer ju också naturligtvis att spelas in. Alltså att man skjuter mot de här eldgivande pjäserna direkt. Alltså. Den kommer ju med vändande posteldar, alltså den indirekta elden. Den hinner ju inte mer än upp i luften, så då går de av från annat. Det går fort nu alltså med dagens eldningssystem där. Det är liksom inte någon fråga om någon jävla skjutelementgivare med långa linjaler och något stort magnetiskt bord där på liksom. Så man ska sitta och snurra och räkna laddningar och kruttorrhet och hej och vindavdrifter och hej och hå. Nej, det är det inte. Det här, alltså de här skjutelementen, det går mycket, mycket snabbare än en människa uttaget. Det säger bara pang. Alltså frågan är hur snabbt det här är effektuerat på pjäsnivå alltså. Och jag menar, det är klart man inte skjuter artilleribekämpning då med någon gammal jävla granatkastare med vevar och man ska stå där med bubblor och riktare och hålla på. Det gör man ju inte. Och redan då alltså, så där, på den tiden det begav sig då, under invasionsförsvarstiden, och så där, då sa man ju någonstans att man har ju 30 sekunder till en minut på sig och lämna platsen när man har skjutit. Va? Och då gäller det att hinna få fan iväg allt det går alltså på de här ja, sekunderna, vad det är för någonting. Eller också kan man ju naturligtvis säga sen offra dem där och dra dem och sen så flytta på personalen eller ställa fram kastarna då. Sen så kör man dem när de ska och sen så får de ju smälla luften naturligtvis för det som kommer ner. Ja. Och det är ju liksom möjligtvis en förklaring då också sådär. Men det är ju annars, det vittnar ju om att man vet ju om att det är så också i så fall. Och det får man också tänka på då. Och dessutom är det här udda prylar alltså. Och då är det ingen finess i så fall, för då missar man ju hela poängen det här med sköt. För det är ju ytbekämpning där, alltså som man säger så här, tre granatkastare gånger. Ja, tre granater till exempel och en pluton då. Det är ju liksom, ja, vad det är liksom. Och man vet ju ungefär, man vet precis vilken yta man kan bekämpa med vilken typ av stridsuppgift. Alltså ammunitionsinsatser är kopplat till det. Och man vet precis det här ju. Och det här går inte ihop, så det här är ju något annat. Det verkar precis som man har skjutit någon form av precisionsmål. Alltså. Man får skjuta två granater, det händer ju inte. Det är ju helt omöjligt.
Men man kanske har någon form av modernare granater. Typ sådana här som Sverige har. En Strix. Modell 94 kanske, jag vet inte. Fast säkert det finns ju några moderna varianter också, det gör det ju. Mm. Det kan ju vara så. Men då behöver de eldledning alltså. Ja, efter armeringen så klarar de sig själva naturligtvis, men ja, det här är någonting helt annat än vad det ser ut som. Och det skulle inte passa sig för Ukrainas vidkommande om det där vore reguljära förband, skulle inte se så bra ut. Det får nog fan vara knäktar, alltså legoknäktar. Vad sa Kreml förresten? De hade någonting om det där. Ja, vi kommer tillbaka till det faktiskt. Och ja, vi kommer tillbaka till det ganska snart, nu noga räknat. Och ifrån Bosnien alltså, så ser man då massa, på bilderna alltså nu, så finns det massa IS-gubbar alltså. Det är sådana där Ericsson-finansierade jävlar alltså. Sådana, ja. Mm. Ja, de verkar ju ha kontakter i den branschen, så det är väl inte så konstigt. För de har ju funnits i Restjugoslavien också, alltså det gamla Jugoslavien där. Ericsson alltså. Mm. Och de här, då säger man ju naturligtvis att det är muslimerna, va? Men det här med muslimerna, den lätta går inte längre. Det här var ju någonting som hände i början på 1900-talet där, ungefär vid arabiska upproren och sen skapandet av Saudiarabien och freden i Lausanne och det här. Det var ju lite så, va? Mm. Ja. Men de skäms inte för sig, och det är ju lite konstigt, lite märkligt alltså. Det känns ju lite som att det verkar inte vara läge. För det var, vad sa vi egentligen om det här med IS? Alltså, hur såg det ut från början då? Vad hände egentligen? Hade inte han någonting med det? Han är Ramzan Kadyrov, ja, så heter han. Ja, ja. Mm. Ja, men så heter han. Ja. Han hade underrättelsetjänst, va? Ja, det hade han, ja. Mm. Mm. Han har nog en roll i det här som kommer, så. Mm. Så kan det nog vara, ja. Mm. Och underrättelsetjänsten han hade, de var ju muslimer då, alltså. Mm. Så de hade ju inga problem med att infiltrera det där. Det tror det var säkert. De hade nog identitet, tror jag, räckte också för att kunna lura dem på marknivå i ISIS-sammanhang. Det kan man nog utgå ifrån lite lätt, sådär, så. Det är bara frågan om hur stor del av det här som bestod av, så att säga, tjetjensk underrättelsetjänst, kan man väl snarare säga så. Mm. Och kanske är det så att man har tänkt att spela det här hela resan. Det kan ju vara så att det här är en stingoperation och att det är strategiskt planerat så att till och med det här, alltså situationen i gamla Restjugoslavien, finns med i den större strategiska planering som ligger till grund för utvecklingen. Kan ju vara så alltså att de här historierna i gamla Restjugoslavien och Makedonien och det här. Mm. Ja, där var ju de här spelgubbarna också, var det inte så? Jo, det var ju så, ja. Det var konstigt. Ja, vi kommer tillbaka till det också. Det här blir inte så kort alltså som man kunde tro alltså. Jaha, och som sagt, det är ju vad det är med USA och Sovjetunionen, men Ryssland i det här. Det är en teater och underlivsporslinet gör vad han ska, varken mer eller mindre. Och det handlar om att skapa optik för att människor ska förstå. Det är den största stingoperationen i mänsklighetens historia, tillika det största folkbildningsprojektet i jordens historia också, eller under jordens historia. Det är ju liksom mänsklighetens historia, ska man kunna säga då. Och sen kommer vi tillbaka till den här historien med Kina och Huawei och de här skyddsavtalen, alltså investeringsskyddsavtalen. Och det är ju något märkligt med det här alltså, som man kanske inte tänker på alltid, att det här verkar ju inte vara nytt
heller, alltså den här stämningshistorien, alltså, eller rättare sagt den här företeelsen med de här avtalen. Vi sa ju då att det var ja, ungefär 50 år sedan, då kanske början på 60-talet någonting sådär, och det är ju lite sådär speciellt alltså, och Huawei kräver ju en del, och det här har vi ju sagt då, liksom, det här öppnar ju en del märkliga dörrar nu, alltså det är nästan som det här Sassman-fönstret, alltså i USA, gällande då det här historien med Hillary Clinton och så vidare. Mm, och DNC, och alltså kommer massor med saker där. Ja. Och Hillary Clinton verkar inte må så där jättebra, så jag tror hon blir lite grasslig vad det lider. Det verkar så, alltså det ser ut så helt enkelt. Och men det är väl så att det här kan, behöver inte bara bli en sån här stämning. Det finns ju fler naturligtvis bolag som har använt det här, svenska bolag också utomlands naturligtvis. Men kanske framförallt är det så att eftersom svenska bolag har använt det utomlands, så finns det ju så att säga god anledning att misstänka att det har så att säga investerats i Sverige då, till exempel när det är massa olika saker, och så ska vara friskolor och Saudiarabiens kungahus till exempel då. Men nu kan vi ju lita på då att Mohammed bin Salman, han skulle ju aldrig vara så neslig så han jävlades med Sverige i det meningen. Det tror jag inte alltså, eller kanske jag är helt säker på att han skulle det faktiskt. Och det kan ju vara riskkapitalbolag på Kalifornien eller vad som helst alltså. Och ja, då kan man ju tänka sig liksom att de här olika bolagen vill ha skadestånd alltså. Eller rättare sagt länderna i det som är inblandade där, de skulle ju kunna vilja ha det, och det kan ju bli lite sådär tjurigt kanske. Men kanske framförallt är det väl så här att om Sverige då väljer att sparka ut Huawei, då sätter ju det liksom ett lite annat ljus från verkligheten på den här situationen. Då innebär det att andra länder kan göra detsamma med svenska bolag. Och möjligen är det ju så att man har tänkt sig någonting i den färdriktningen utvecklingsmässigt. Det skulle ju kunna vara ett ganska enkelt sätt att hantera det här på. Alltså man får helt enkelt lösa upp det här baklänges då under förhandlingar. Och det kan ju vara bra, och man ska nog förmodligen inte använda skiljedomstolen i Stockholm då, som man alltid gör annars i de här sammanhangen. För vad det än må vara månde liksom. Ja, det är ju så att säga rätten för utländska bolag att kräva skadestånd över politiska beslut kallas investerarskydd. Och det här var ju sådär populärt för, ja, enormt populärt för 50 år sedan ungefär då. Och det var ju så att säga ett sätt att locka investerare från väst i instabila länder utan att de behövde oroa sig för att deras tillgångar skulle beslagtas om en ny diktator poppade upp. Och man kan ju säga så här, då kunde man ju byta diktator bäst fan man ville om man kontrollerade telekominfrastrukturen och kraftförsörjningen. Den stackars diktatorn hade ju liksom inte så mycket att komma med. Så vem som egentligen bestämde där, det behöver man kanske inte egentligen diskutera så mycket i ljuset av existensen av de här investeringsskyddsavtalen. Det blir ju liksom rätt uppenbart. Och möjligen är det det alltså som ska utgöra själva optiken, att det här är ju en av de fundamentala byggstenarna i den här konstruktionen som utgör den djupa staten nu. Och det verkar som att precis som att det här har varit en liksom central grej alltså i det här. Ja. Det är ju konstigt alltså. Ja. Och möjligen är det väl så att det har varit en hel del sådana här investeringsskyddsavtal, till exempel för Hennes & Mauritz, men det har liksom inte varit värt att väcka den drake som sover ännu. Och dessutom vet man ju om att den är ju liksom vaken ändå. Det gäller bara att härda ut så långt det går. Det är klart att då kan det ju bli lite tröttsamt med framtidsutsikterna, och då kan det ju, ja, vad skönt och kanske slippa ifrån det där helt enkelt. Det kan inte, man kan anse att det här är inte värt att fortsätta att leva för helt enkelt. Det kan ju vara så, och det kommer att vara så i många fall. Det kommer vi att se, tragiskt nog, men det är den vägen många människor har valt helt enkelt. Och så är det med den saken. Och ja,
Det är ju lite speciellt alltså, och Sverige hängde på och tecknade minst 67 investerarskyddsavtal världen runt, nu biter oss i baken. Huawei har hittat ett gammalt avtal med Kina från 1982 och där står inget om undantag för nationell säkerhet. Ja, ja, det är konstigt alltså. Mm. Jaha. Och statliga kommerskollegium är en hedlig, så att säga, församling naturligtvis i sann Stockholmsbyråkratisk anda. Och man har låtit analysera vad Sverige egentligen har åtagit sig i alla dessa avtal. Men landar i en hjälplös slutsats att det är högst oklart. Och det kan man väl säga, det är ju en välvillig tolkning naturligtvis, eftersom det är en Stockholmsbyråkratisk instans som ska se till, ja, de enskilda vinstmaximeringsintressernas fromma. Så det är ju liksom, det är ju vad det är helt enkelt. Och ja, det speciella med investerarskydd är att det inte går till en domstol som tillämpar landets lagar. Istället ska parterna utse någon som sliter tvisten, en skiljedomare, alltså skiljedomstol alltså. Och ja, kan svenska staten vinna när Huawei tar saken till skiljedomare eller skiljedomstol då? Och ja, som det är blir Sverige förstås vackert skyldig att betala vad man ådragit sig alltså. Och då är det ju så att säga frågan om, ska vi ha kinesisk underrättelsetjänst här då? Det får vi acceptera det i så fall. Mm. Men då är det ju samtidigt så att då kommer det ju in teknologi här som gör att den verksamhet som har bedrivit här tidigare i form av Ericssons verksamheten kommer ju inte gå att fortsätta med på det sättet. Därför att det går ju inte att vara med på helt enkelt. Det handlar om affärsskyldigheter eller affärshemligheter och så vidare då också. Så det går inte det där riktigt. Det blir arslet bak hur man än gör här. Och ja, men chansen till miljardskadestånd har gjort skiljedomar till en snabbväxande internationell affärsgren med över 1100 kända fall hittills. På senare tid har till exempel fossilbolag upptäckt chansen att få ut miljarder i skadestånd på grund av länders klimatpolitik. Och det kan man ju säga, det är ju lite tokigt kanske, och det kanske miljörörelsen vill tänka på också nu för tiden alltså. Ja, och vad ska vi säga egentligen? Avtalet med Kina kan till exempel sägas upp innan vi krävs på annat skadestånd. Kanske om vi inte vill att Volvo-bilarnas datorer ska sända info till fel mottagare och så vidare. Så vidare. Ja, ni förstår ju själva här att kineserna har ett rätt stort övertag med sin komponenttillverkning i de här sammanhangen. Så svenska samhället blir ju vad det blir alltså. Och det är frågan om vi ska hålla på med det för att Investor ska kunna tjäna pengar i Kina. Frågan är hur mycket pengar får vi då av Investor för det där egentligen? Är det någonting som gagnar befolkningen i en så enorm utsträckning och omfattning att vi kan liksom inte klara oss utan det där? Och utan det är egentligen helt och hållet det bästa för alla parter. Jag vet inte om störtlöjligt är ett tillräckligt starkt uttryck i sammanhanget. Jag är inte säker. Jag tror faktiskt inte det. Ja, och naturligtvis kommer då, ja, och det här är ju någonting som jag är rätt så trött på nu. Ungefär lika trött som jag är på de här defaitisterna som alltid snackar om att det är så jävla dåligt hit och dit. Och så att säga, är det verkligen svensken som ska betala? Är det inte Telekom som har ställt till det? Alltså, och man kan säga så här, det är ett talande exempel på hur viktigt det är att befolkningen och i allmänhet och människor som uttrycker så i synnerhet får lida. Den visdomen är välbehövlig, och visdom är bara hela lidan, det är inget annat. Det är liksom helt otroligt. Om så hela jävla världen står i brand alltså, så är det många svenskar som jag hänger. Ja, vad fint då. Mm. Ja, vadå 600-700 år järntvätt liksom? Nej, och du tycker du tänker jättebra liksom. Okej.
Vilken jävla självbetraktelse alltså. Det är nog helt otroligt. Alltså, det självföraktet lyser helt enkelt i de sammanhangen. Bedrövligt. Och det är inte så att några är fullkomliga och andra är värdelösa. Så är det alltså inte. Vi har alla den vägen att vandra. Vi kan alla ifrågasätta oss själva. Vi har alla utrymme till förbättringar av vår egen förståelse, av våra egna känslogrunder och värderingar. Det har jag sagt några gånger och jag kommer fortsätta att säga det naturligtvis. Och ja, vi kommer väl in lite grann då på Sverige igen då. Och när det gäller Carl Petter så är det lite jobbigt, för han tycker det är liksom lite tjurigt med de här, ja, patenten och de här grejerna. Det är lite besvärligt som fan liksom. Och för det blir ju inte bättre av det här, Huawei-frågan blir ju inte bättre av det här att Kina har ju aldrig suttit på patenten tidigare. Alltså det har ju, ja, och om Ericsson var i Kina 1894 då så där, och sen är det egentligen aldrig lämnade det där då och sen kom tillbaka öppet efter den här fantastiska ambassadören kom hem igen och blev försvarsminister och en ambassadör i Sverige, alltså kinesiska, kom tillbaka och blev försvarsminister och gav bort telekominfrastrukturkontrollen till Ericsson då i Kina. Det var ju väldigt, väldigt smart gjort av honom naturligtvis. Då har ju liksom Kina aldrig suttit på patenten med AXE-växlar och allting. Och samtidigt har ett fåtal svenskar som sitter på patenten då lagt sig i Kinas inre angelägenheter. Och då ser det ju jättekonstigt ut alltså. Det är ju samma gäng alltså som går igen, det är ju inga andra alltså. Det är den här samma lilla globalistfamilj som tycker man ska frigöra den här kontot. Det är samma som sitter i borgmästares råd på de mest övervakade platserna i Kina och så vidare och så vidare och så vidare. Så vidare. Det är konstigt det där alltså. Ja, kan man egentligen skaffa sig några fördelar överhuvudtaget när man sitter på den här så att säga informationsinhämtningskanalen alltså? Eller möjligheten, eller resursen? Har man den största informationsinhämtningsresursen, kan man då skaffa sig information? Är det inte så då? Det heter så ändå kanske, jag vet inte. Man hör nästan på orden hur det förhåller sig. Kanske man pysslar med industrispionage? Kanske man pysslar så in i helvete med industrispionage så man måste använda proxys, alltså till exempel den djupa staten i Kina, för att bedriva industrispionage på sina egna allierade som då ska föreställas vara USA alltså. Är det så att kineserna springer den djupa staten i Kinas ärende och den i sin tur kontrolleras av de här krafterna och att den liksom spelar dubbelt på båda sidor, typ som den var en neutral liten humanitär stormakt eller sådär kanske? Ja, jag vet inte, jag har ingen aning faktiskt. Ja, Swedavia som driver Arlanda, ja, de är under utredningen efter Aftonbladets avslöjande, låter det du, när katterna skiter. Ja, avslöjande om det kinesiska företaget Nuktek som är nära kopplat till Kinas militär och styrande kommunistpartiet, va? Okej, ja. Och ja, amerikanska säkerhetstjänsterna, säkerhetstjänst, såväl som svenska experter varnar för säkerhetsrisker med företagsutrustning. Detta eftersom det finns misstankar om att maskinerna kan ha bakdörrar, vilket möjliggör fjärrstyrning från Kina. Och de här utrustningarna används alltså på en rad olika platser och i en rad olika myndigheter. Och hur kommer det sig att det är så här då? Ja, man kan ju säga så här, om man säljer då hårdvara och mjukvara i de här sammanhangen då, som till exempel Ericsson då, och det här måste vara säkerhetsklassade grejer. Finns det ingen risk då att man tar de här gubbarna i, som man har i Peking då, sen så skickar man hit ett antal unga lovande studenter och sen styr man det här över tid och så att säga till de här är tillräckligt inlämnade i systemet för att då kunna göra karriär på trovärdiga grunder och så vidare. Och sen så gör man så att då plockar man ut en massa, gör en stor dataläcka då eller motsvarande, va? Och sen får man sälja nya prylar helt enkelt. Mm. Och så kommer det heta då att det här stackars bolaget då var utsatt för då industrispionage då. Mm, och det ligger ju landets intresse att skydda det eftersom det är statliga myndigheter och sådär. Ungefär som Trafikverket faktiskt, noga räknat. Mm. Skulle det kunna vara ett satt system där då? Det skulle det inte kunna vara, nej.
Eller, jaha, okej. Okay. Jag håller med om det kan nog vara det faktiskt. Och det är ju alltså, och då kan man ju säga så här att man kan ju med viss fasa tänka då lite grann så här att, ja men om, vad ska man säga, sådana här viktiga grejer, vitala prylar för det svenska samhället, och som till exempel ja, säkerhetskontroller på över 20 domstolar i Sverige, Tullverket då till exempel då, är ju bra att ha koll på då i de här sammanhangen, och det kan man ju faktiskt utan sån här vidlyftig fantasi tänka sig att det skulle man ju kunna utnyttja på fler sätt i det här, om man nu ändå är kopplad till den här typen av verksamhet med obskyra spelbolag och med svarta pengar, människohandel, narkotikahandel och allt det här. Då skulle man ju kunna ha liksom en liten global totalekonomi, skulle man nästan kunna säga, kontrollen över det också. Mm. Och så kontrollerar man de här offshore-systemen också med bankerna. Ja, jag vet inte, men det kanske är så de har gjort alltså. Det kan ju vara så. Jag tror inte vi ska utesluta att det är så. Men jag vet ju inte. Nej. Ja, det är ju lite förärligt. Alltså. Det verkar ju som att de här finns ju då på sådana ställen som så att säga där man ska ha. Ska man ha politiska domar så måste man väl så att säga ha tillgång till rättsprocesserna i någon omfattning som är värd namnet så att de går att påverka. Är det inte så? Ska man röra saker över gränser som kanske inte nödvändigtvis ska hamna i ljuset av verkligheten, ja då kanske man ska ha lite kontroll på tullverksamheten också. Och det är nog inte Kina då alltså, i de här sammanhangen, jag tror inte det. Men ja, det är ju lite sådär speciellt alltså. Det är mycket, mycket, mycket märkligt helt enkelt att det har fått kunna ta just den här så att säga vägen. Det är ju nästan som det ser ut som det har den tanke här alltså. Att det är planerat. Sen att det blir samma lilla kluster med människor som finns inblandade i de här olika aspekterna på tillvaron i verkligheten. Alltså, så, ja, är alla också viktiga, de avgörande för samhällets utveckling. Det är ju naturligtvis bara en slump som vi alla vet alltså. Och någonstans så undrar man ju då att är det svårt att räkna? Alltså, Myndigheten för samhällsskydd och beredskap, det måste ju vara kanske så att säga den värsta intellektuella soptippen i människans historia. Alltså de tänker verkligen inte på några som helst svaga punkter. Det är ju konstigt. De är lite som Per Albin. Sveriges beredskap är god. Och jag är inte så där övertygad om att det är så där helt jävla omedvetet de håller på så här. Alltså, det är ju ett... Det är ju en dråplighet som ja, ända bak till Åsa-Nisses glada dagar i filmvärlden då. Alltså. Och ja, posthanteringen går på det här också. Det är ju liksom, ja, har man koll på försändelserna så det är ju som sagt, det är teknologi och det är bakdörrar. Och ja, vi får väl hoppas att det inte är så illa då. Kanske. Men Carl Petter är ju inblandad i det där så vi får väl ta som garant för att det här är bara bra. Och Sverige har ju aldrig hållit på med det här med bakdörrar själva alltså. Det här med krypto AG, det är ju ingenting alltså. Det var visserligen århundradets största underrättelsetjänstblåsning alltså. Där man blåste 150 länders underrättelsetjänster och satt och avlyssnade dem allihopa. Och det här var ju äldre än så. Vi kommer ihåg den här Boris Hagelin. Namnet sen vidare till Dagmar Hagelin. Och sen var det här med kryptografer, finansieringen av det. Sen var det här fantastiska med svensk kryptologi och framgångarna på världsmarknaden. Papper och penna och sommarstuga. Tre saker. Och sen en svensk i princip så. Gick det till sig? Ja. Nej, jag vet inte hur dumt det ska behöva bli, men det är i alla fall, det är inte helt oklart det här.
Däremot så kan vi säga en sak som är lite speciell. Det kommer fram nu att AI kan man kontrollera, kan användas för att kontrollera fusionsreaktorer. Och det är väl lite i analogi med det här, hur ser det fungerar ett modernt stridsflygplan alltså. Det är ju en instabil historia, den har ju ingen egen flygförmåga. Så. Den har liksom ingen aerodynamisk grund för att flyga, den har en jetstråle som den balanserar på kan man säga. Och sen har den fener för att styra och så vidare. Men och så är det datorer som räknar ordentligt, snabbt, så. Och det är naturligtvis, det här går ju att applicera på andra sammanhang, till exempel ja, kärnreaktioner alltså. Det kan ju vara värt att tänka på. Jaha, och Alex Schulman, han får bära tunga bördor nu alltså, och det är väldigt speciellt alltså. Nu har Magdalena Andersson börjat prata om utlänningar på samma sätt som SD, skriver Alex Schulman. Och ja, nu ska alltså sossarna ändra sig från alla ska med till det här är ett problem som andra får ta hand om. Och häromdagen intervjuades Magdalena Andersson i Dagens Nyheter och fick frågan om hur hon ser på den här flyktingströmmen som har kommit från Ukraina om Ryssland skulle invadera. Det kan man ju säga är ju så att säga ett rätt säkert stalltips på hur det blir med den här frågan. Men för att göra optiken tydlig ändå så säger Magdalena så här, att hon var bestämd alltså i sitt svar, och skulle det bli ja, en flyktingvåg så får andra länder ta ansvar. Punkt slut. Jaha, inte punkt jävla slut i alla fall då. Ja, men ändå då. Och återigen, jag blir konfunderad, inte för hållningen i sig, kanske utanför empatilösheten i uttalen, skriver då Schulman då, som är som han är. Ja, och vad han är. Mm. Är det verkligen, och då menar jag inte att det är religiöst sinnande eller sådana jävla larv nu alltså. Men egennyttig i alla fall då. Är det verkligen allt hon har att säga när hon ställs inför scenariot att Europa kan drabbas av ett sånt lidande? Ja, kanske man kan säga så här, att Schulman inte talar om hur det är i det här sammanhanget och tror på det här, det kan man säga är mer illavarslande faktiskt. Det enda hon ville säga om den saken är att de ska inte hit i alla fall, att hon är så kylig, det är så frånkopplad. Jag blir lite tagen på sängen, säger Schulman då. Och vad läser intervjun? Jag känner inte igen mig. Ingenting i hennes svar skiljer sig från vad Jimmy Åkesson skulle svara på samma fråga. Aldrig skulle Olof Palme, Ingvar Carlsson eller Stefan Löfven ha reagerat så när ett land i vår närhet stod inför en möjlig humanitär katastrof. Alltså. Magdalena Andersson har börjat vända på stenar, och jag tror det är viktigt att vi tittar noga på vad hon gör framöver, för om under de här stenarna får man skymten av en ny svensk socialdemokrati, och den tycks vara råare och kallare än vad jag någonsin kunde föreställa sig. Och maken till jävla tårdrypande smörja alltså. Alltså det är klart att ingen ska väl ta Alex Schulman på orden på det viset, alltså i någon allvarlig mening alltså, men nu får det ju liksom, ja, men vi får väl hoppas att det här landar där det ska då, om vi säger som så, i samma låda där katterna skiter alltså. Sådär, det kan vara bra. Jaha, och ryska hoten, Ukraina-konflikten, Ukrainas arméseparatister i falsk flaggattack då, eller flaggattacker, och massmedia börjar alltså tala om att det finns sånt där som heter falsk flaggor alltså. Och då får vi ju vara tacksamma för att såna här vällovliga länder som Sverige till exempel skulle aldrig göra något så jävla dumt, eller fult, eller omoraliskt, eller ja, ohedligt, eller vad man vill kalla det för. Moraliskt förtappad skulle jag aldrig vilja hålla på med då, eller det här landet hålla på med. Stockholmsbyråkratin är ett moraliskt hedersexempel för mänskligheten. Det tog det var klart. Visserligen så toppar våra internationella bolag, svenska internationella bolag, korruptionsligan. Det är ju fantastiskt. Men det har ingenting med någonting att göra. Nej. Och det är inte supportat ifrån Stockholmsbyråkratin. Nej, det är det inte. Nej.
Nej, men då så, då vet vi ju det i alla fall, och det är ju skönt att veta och ha liksom i ryggen alltså, på så vis, det är fan bra alltså. Och för att göra lite ont då, eller föra smärta till skada då, så tar vi då att Putin uppges ha dödslista, förbereder fullskalig attack i Expressen. Det är fantastiskt alltså. Och ja, det är ju, ja, det är ju lite sådär. Hur kommer det här sig egentligen? Vad är det där för någonting? CNN, vad tar de vägen? Vi kan ju liksom, hur många har fått sparken, vad har de fått sparken för? Vad är det för typer av verksamhet som bedrivs på den här jävla firman egentligen? Och är det seriöst det där, menar de? Det verkar lite snett på det alltså. Brorsorna Cuomo där alltså. Ja, det var verkligen lite snett. Alltså. Han ställt det där, verkar ingen höjdare heller. Men han verkar kanske ändå i alla fall, ja, lite bättre än de andra då. Det är sådär alltså. Mm. Ja, hur var det nu? Hur fan kom de på CNN, som är en stor firma liksom, att de skulle bli strategisk partner med Expressen? Ja, visserligen är ju då det Bonnier ägt, och Bonnier sitter ju rätt nära Investor och Wallenberg, och de sitter ju hyfsat nära Red Bee alltså och så. Så, men det kanske inte spelar så stor roll alltså, bara för att ta en liten koppling i det här, fast den är ju liten i och för sig, så det får man ju förstå att den inte spelar någon roll alltså, det är klart så. Ja, det är klart alltså. Jag vet inte exakt alltså, om det här kan bli så mycket dummare. Det är inte, jag är inte säker på det alltså, men det kanske kan det alltså. Vi ska låta det vara osagt alltså. Den här situationen i Kanada är naturligtvis en katastrof, och det är frågan om en övertydlighet som saknar motstycke när ridande poliser rider ner en gammal dam i rullstol alltså. Jaha. Ja, vad kan det möjligen bli för opinionsbildningsmässiga effekter av ett sånt agerande? Det är lite grann som den här Christian Freeland, va? Eller det här med att alla som håller på Trump ska bli av med sina bankkonton. Det är på något vis lite, alltså det är alltså något hårfint alltså över ribban för anständighet och så att säga riktig trovärdighet ur ett opinionsbildningsmässigt perspektiv. Så, jag tror det. Jag tror det faktiskt. Jaha. Och bara för att vara ännu mer tydlig då, så kommer då Paul Ronge in i bilden alltså. Och det kan man väl säga vad man vill om alltså. Men vad ska vi säga så här, att han blir PR-expert på ungefär Göran Perssons inrådan. Och Göran Perssons, så att säga, naturliga ledaregenskaper, de är vad de är, va? Och det är klart att ibland PR, alltså public relations, och man har jordens mest hjärntvättade befolkning, då måste man ju ha någon som förstår sig på den typen av terminologi som går hem i stugorna i den meningen. Mm. Och Ronge, han ser ut precis som en sån. Alltså vi har varit vänner på Facebook under tidigare identiteter, eller tidigare som jag har haft innan jag fått de snoten, eller den snoten i alla fall. Och ja, men i alla fall, han är som han är liksom. Det är ju som, han passar bra nu i alla fall, det måste man säga. Och han tycker så här då, och det i sig är ju i sig lite signifikativt då, när han säger till Aftonbladet att hovet inte borde ha gått ut med lördagens uttalande där man dementerar rykten om en skilsmässa mellan kronprinsessan Victoria och prins Daniel, att den är nära förestående. Ryktena diskuteras nu överallt. Och vad spelar det för roll om det inte är sant? Men om det är sant att de håller på att separera, ja, och har sagt så här, ja, då är det ju som det. Då kan man säga att då är Victorias folklighet borta på en gång. Och med anledning av att hon ändå håller på att frottera sig med hariri och de här grejerna, vet fan alltså. Men det är klart, vi behöver ju mera tydlighet. Vi kan inte bara ha kungens duttande på porrklubbar och sådär. Det är lite småttigt sådär. Alltså, måste jag ha lite mer rejäla prylar alltså. Ja. Men så där alltså. Ja, det är ju som det är alltså.
Ja, klart Sofia där kan ju vara liksom en någon liten Barbro-koppling som kan komma till kanske möjligen eller whatever alltså. Mm. Kanske i de här bilsammanhangen kan det finnas något också. Det vet man ju aldrig faktiskt. Jaha, och den här lastbilsverksamheten i Kanada som har dragit igång det här. Varför gör man så här då? Överhuvudtaget. Varför behöver man all opinionsbildningen? Det är samma sak där. Alltså, det är en gammal kronkoloni, en Five Eyes-historia. Det var ändå Kanada som satte igång den här historien med Huawei. Men det här innebär ju någonstans också, om man ska kunna köra den här planeringen, då måste man ju ha haft kontroll på kärnan i ett mycket tidigt skede. Det är ju ovillkorligt så. Och det innebär att det måste föreligga en väldigt, väldigt långsiktig planering i de här sammanhangen. Ur en tillräcklig mängd omgivande perspektiv. Vad sägs om alla möjliga, alltså. Alla man har tillgång till helt enkelt. Mm. Och sen räknar man hem det där om det går. Och går det inte så gör man ingenting. Så är det. Jaha, och det är ju lite udda kanske. Att man måste ska tänka sådär krångligt alltid. Det vore ju lättare sådär. Och ja, som sagt, det är ju illa då när bankkontorna knyts till Sverige. Och som sagt, det här med spelbolagen är ju lite udda. Och sen finns det då dessutom till Siemens. Det där är ju konstigt. Mm. Siemens är Finspång kanske till och med också, finns det nog. Kanske. Mm. De har väl sålt någonting någon gång till... Har de inte det? Till Iran? Ja. Det har de. Det är ju konstigt. Konstigt, konstigt, konstigt. Ja. Det har kostat ägarna miljarder och det går vidare till toppjobb, säger man i Omni då. Och ja, olagliga kartellbildningar, de här lastbilskartellerna och det här. Är bankerna en kartell på något vis? Alltså, varför ligger de alltid så nära varandra? Är det ingen av dem som vill höja räntan sådär? Liksom, och... Det är konstigt det där. Mm. De verkar jobba ihop på något vis ändå. Alltså, försäkringsbolag, det är väl inte sånt ändå. Den här reassuransmarknaden, det är ingen kartell rakt av, eller? Det är det inte. Nej, nej. Mm. De känner inte varandra heller då, naturligtvis inte. Ja. Mm. Det är nog dags att tänka efter för många. Och ja, nu börjar spelet mot muslimerna i Bosnien. Lavrov känner mycket väl till deras roll då, eller muslimerna inom situationstecken då. Ja. Ryssland kontrollerar information om legosoldater från Bosnien och Herzegovina, Kosovo och Albanien som påstås vara i Donbass. Och det här vill muslimerna då, inom citationstecken, alltså de religiösa till namnet. Ja, de förnekar det här alltså, och de kan nog räkna med att äktenskapet med väst är över helt enkelt. Och det här ska inte fortgå helt enkelt, det här med legoknäkteri och såna här grejer. Och det här så att säga granatkasteriet man har bedrivit i Donbass och Lugansk-regionerna nu, eller mot dem ska jag säga. Det är som det är helt enkelt, och det här kommer att bli väldigt, väldigt udda faktiskt. Och man får väl tänka sig någonstans i det här att det går, medierna är ju naturligtvis vad de är, och de är ju liksom så att säga de som har en roll i att upprätthålla de här kulisserna, får ju naturligtvis säga då att då är han då väldigt då, så att säga, antimuslimsk då i sina uttalanden. Och ja, men man får nog fan läsa mellan raderna och kontextuella också i det här. Det är klart att om då islam har exploaterats i den meningen för att skapa konflikter, det har man ju gjort då, precis som man har exploaterat judendomen i det här. Fast det ena är ju så att säga rakt öppet och för att väcka så alltså. Mm. Men så dum är inte människan egentligen.
hon klarar av sig igenom det. Och tillräckligt många klarar av sig igenom det här nu. Så är det helt enkelt. Och ni klarar av det framför allt. Och det räcker ju väldigt långt bara det. Ja, det är många som gnölar alltså. Och det är en taskig timing det här med att lämna över då Bullhorn eller Mistluren eller Jallarhornet eller vad man nu väljer att kalla det då till världens befolkningar just i den stund där alla får veta att Clintons kampanj med Clinton i spetsen betalar för all skit i det här då alltså, och det blir ett skifte i det här spelet och det är väl rätt så uppenbart här och många beklagar sig högljutt då här i Sverige för media säger ju ingenting mer än om Donald Trump att det är stopp i toaletten i Vita huset och det kan man ju tycka är lite tunt helt enkelt. Blekt, rent ut sagt. Men ja, vi kanske ska rycka upp oss eller hjälpa till att rycka upp våra medmänniskor ännu mer. Och det är klart vi ska göra det, det är liksom ingen diskussion om att vi måste göra det, det är helt säkert. Så ja, det är bara att konstatera att någonstans så är det ju väldigt många människor som far illa, alltså det är jävligt illa, alltså på riktigt också. Och det här med barnhandeln och liksom att man inte hanterar det här, det är ju jävligt märkligt alltså egentligen. Och efter månader av förseningar svarade alltså Department of Homeland Security i slutet av förra månaden på kongressens krav på information om antalet illegala migranter som departementet har flugit från gränsstäder till samhällen runt om i landet. År 2021 sa de lämnade ja, 71 617 av nästan lämnas av då 20 städer inklusive platser så långt från den mexikanska gränsen som Atlanta, Chicago, New York och Philadelphia. Och det här är ju liksom, det är någon form av märkligt system i det här också. Men vi kan helt lugnt utgå ifrån att det här är planerat för att exponera, för att skapa optik, för att människor ska förstå, för att de ska få en bild som är självklar. Det är så. Det måste påvisas, göras tydligt hela tiden. Och det måste också i många sammanhang innebära lidande, en upplevelse av det här. Det är bara så. Men det är för jävligt, det måste man ju säga alltså, att det ska behöva gå så här långt alltså. Folk är så jävla inskränkta så att ja, barn måste lida. Det är inget hedersomnämnande direkt för den moraliska resningen, det kan man inte påstå. Det kan man ju konstatera. Och som sagt, det här är väldigt speciellt. Vad gjorde Annika Falkengren i Schweiz egentligen när hon under flera år hanterade frågor gällande enskilda banktillgångar? Vad var hon pysslade med egentligen alltså? I ljuset av att det här med kommer upp med Credit Suisse. Vad fan kan hon ha pysslat med? För jag menar, de måste ju varit kontrollerade ganska lång tid alltså på Investors kontor. I en eller annan omfattning, och det måste ha skett en massa saker under lång tid för att det här ska kunna hända. Det går inte så att Amazon stänger ner bara så där Black Lives Matter. Det är inte så alltså. Vi kommer tillbaka till det som sagt var jag. Ja, planetens genom tiderna främsta mutkultur, och den rår man bara på inifrån. Så kan man sammanfatta det här också. Som sagt, man nästlar sig in och sen börjar man förruttna samhällsstrukturen uppifrån och ner i det här. Det är konstigt att det är samma. Och lustigt nog uppfann man det här med investeringsskyddsavtalen och hade en skiljedomstol i Stockholm. Och ingen kände någon annan och ingen hade planerat någonting. Utan det blev bara så, som av en händelse, att telekominfrastrukturkontrollen över 184 länder hamnade hos Ericsson. Kraftförsörjningen i 150 länder hamnade hos ABB. Och så vidare, och så vidare, och så vidare. Ja, det var bara
helt så. Det var lite tur helt enkelt. Och ja, jag vet inte egentligen om det finns skitmycket att säga i den saken utöver det som redan är sagt. Men det finns ju så, det går ju att fördjupa sig det här i all evighet alltså. Och naturligtvis är, så att säga, inblandning i de här tvätthärvorna, det är ju all skit som går naturligtvis. Så vi har ju ett antal svenskar som finns med i det här. Och det är naturligtvis på goda grunder. Och det är ju inte lite sådär lite grann nu, utan och sen kan man ju säga så här också att det där kommer ju leda vidare. Det är ju lite som ett Sussman-fönster här, och det är ju ingen som kommer missa de här kopplingarna när det gäller då, man säger den här svensken då som har startat Cherry Casino, och han, det är liksom grunden på något vis för penningtvätt i Makedonien, och det kan man ju tycka är lite, ja, det är ju anmärkningsvärt, men det finns nog mer kopplingar där, det här Cherry-bolaget alltså. Det finns ju fler folk där alltså som i grunden där. Alltså. Mm. Det finns en gammal berömd krog i Sundbyberg inblandad i det där också. Mm. Solvalla finns faktiskt med i det där också. Gällande den här bakfickan till den här krogen. Mm. Elitloppet finns med. Spel på trav. Under så att säga inte så officiellt ordnade former. Finns nog också med i det här. Ja, alla kommer ihåg att man kunde köpa vinstbongar på Solvalla. Mm. Så fan vet man inte att få ner det där ändå till restjugoslavien även på andra sätt. Faktiskt. För det var väl så i samband med att Makedonien skapades där som han började, den här killen. Där nere. Var det inte så? Och sen var Cherry jättestora. Och sen på något vis så kom Svenska Spel in i bilden, och de här som ger bidrag till Credit Foundation kom in också där, va? På något vis. Och Cherry blev väl liksom mera Betsson. Det var väl en son till en av de där, va, som var med och grundade. Han fixade väl det med Betsson Malta, va? Var det inte så? De har också lite strul med dem med tvätta pengar, va? Ja. Ja, det var väl så, ja. Verkar gå igen det där på något vis, alltså. Det kanske är så att det är satt i system från dag ett, rent ut sagt. Så. Mm. Liksom på något vis. Och Svenska Spel där. När Cherry hade etablerat, då kom ju så att säga Svenska Spel och tog över det där bara så där. Och då bytte de bog då, Cherry, på något vis. Så det var liksom som det var redan nästan planerat. Konstigt alltså. Och ja, sen var det slutvaskat vad det led på kasinorna. Ja. Fan vad konstigt. Mm. Märkligt, märkligt, märkligt. Ja, som sagt. Ja, vad ska vi säga? Genmodifierade fästingar minskar smitt. Detta säger man då i Aftonbladet, och det låter ju fantastiskt alltså. Och ja, och det var ju märkligt. Alltså, kan det vara tvärtom kanske? Kan det vara tvärtom? Jo, om man tar den står här någonstans, den här handboken, ABC-handboken då. Det finns en militär handbok i då, ABC-tjänst alltså. Och eller om det bara är C där kanske. Nej, B kanske. Biologisk livsföring alltså. Och det är liksom en sån här portalpryl. Alltså det här med vad man använder då som... man ska sprida sjukdomar bland befolkningen av myggor och fästingar och sådana här grejer. Löss och sånt där. Mm. Men hur får man de där sjuka då? Så att de... ger man dem mat då så... så förgiftar man maten. Så här, hur går det där till? Alltså? Och det här är ju inte förrgår alltså. Det här är ju väldigt, väldigt gammalt. Man får ju nästan intrycket av att det här metoden med saxen där är åtminstone lika gammal som det här investeringsskyddsavtalets uppenbarelse. Mm.
Och dessutom råkar det vara samma. Ja, det där är jävligt konstigt alltså. Ja. Det där är lite konstigt, det måste man ju säga. Ja, ja, faktiskt. Ja. Som sagt, och ja, det är ju svårt alltså. Det här med en vaxyta som bröt av glasnålarna, alltså det, jag vet inte fan, alltså det, kan det vara så alltså? Det kanske det kan, jag vet inte. Ja. Jag vet inte om är det tydligt här på något vis? Vill man ha något sagt kanske? Hur är det med de här sjukdomarna? Hur är det med den här hiven liksom? Och det här med PCR-testen, det var ju vad det var liksom, så det verkar ju... Jag vet inte. Kanske det är så att folk ska börja tänka istället. Ja, det är ju så omöjligt att veta. Så omöjligt att veta. Ja, ja. Vi får väl hoppas att det ger sig med tiden alltså. Som sagt, det är krissamtal och planen för en attack är fast nu här. Och som sagt, nu var det ju två gånger förra veckan det skulle smälla. Eller så det gjorde ju inte det. Och ja, vad ska vi säga? Det får nog bli mer tydligt än så innanför... Ja, som sagt, så länge det finns kommentarer på min Facebook-sida där du säger att Putin kommer anfalla, Putin kommer anfalla, så ja. Då måste vi fortsätta med det här helt enkelt. För då är fortfarande en del så dumma i huvudet så de inte har fattat någonting helt enkelt. Jaha, och snövädret är in över landet. Jag vet inte om det är egentligen någonting som är annat än det brukar vara så här års helt enkelt. Men det kanske är någon form av covid-snö eller någon form av Putin-snö eller ryss-snö eller Trump-snö eller... Sådär. Och då är det ju naturligtvis mycket värre alltså. Så. Och då måste vi enas. Och så vidare. Och så. Jaha. Och ja. Nu ska inte vi recitera det där. För det är lite dumt alltså. Och ja, så att säga. Alternativmedia är inte alltid imponerande. Och en del publikationer är ännu mindre imponerande än så alltså. Och det är väl lite sådär trist helt enkelt. Och ja, det gick mycket med det där. Men bristen på information från Ericsson om Irak-härvan oroar marknaden, säger förvaltaren i Svenska Dagbladet. Sen en aktie fallit 20% förra veckan, har vi tagit upp redan. Och det är ju lite märkligt det här att Börje inte kan hålla en rak linje. Det verkar ju som han inte vet riktigt hur utfallet av det här förhållandet till amerikanska justitiedepartementet ska... som blir på slutet alltså, det verkar konstigt, eller också gör han ju det men han får inte säga något, för då har han en massa konsekvenser enligt amerikanska strafflagstiftning, var i bland det förmodligen ingår saker som har med det amerikanska presidentvalet att göra. Då hamnar han i en helt annan situation rent privat, skulle man kunna säga. Då är det nog inte bara brygga utan, och det som knakar är inte bara Börjes ryggkoter då, utan det är nog en hel del till faktiskt. Och ja, det är ju lite tråkigt. Jaha. Och det här med Kanada är ju naturligtvis övertydligt. Och det här kommer samtidigt. Det sitter ihop i Five Eyes och det sitter ihop med avlyssning. Det sitter ihop med Ericsson. Det sitter ihop med offshorebanksystemet. Det sitter ihop med svarta pengar. Det här när de penningtvätt, narkotikahandel, banker, underrättelsetjänstkollektivet, framväxten av det moderna militärindustriella komplexet och så vidare. Ja, ni känner ju till det här med de här föreläsningarna vid det här laget. Så det är ju inte liksom... så mycket att diskutera egentligen alltså. Det, ja, vad ska vi säga? Och den här myten då, man håller ju den levande. Alltså det kommer att bli kärv diktatur och så vidare. Därför att det finns människor som faktiskt fortfarande tror på de här jävla dumheterna. Och faktiskt måste väckas upp. De vägrar att tänka efter alltså. Sen kan det komma hur många sådana här målande filmer som helst på när civilbefolkningen i Ukraina då ska föreställa, påvisa någon form av stridsmoral. Och ännu värre då, man kan säga så här, när man tänker sig då att de här människorna liksom kommer där i sina civila kläder med olika, ja jag vet inte vad, träbyss och bysse liksom.
sa Emil Lönneberg. Och ja, det där är mycket speciellt alltså. Och om man tänker sig så här, vad egentligen så skiljer ett elitförband från ett vanligt förband, det är ju så att säga att den lägsta nivån är mycket högre. Det vill säga att de snubblar inte på sina egna skosnören. De kan sätta på sig uniformen rätt så att den blir, ja, vad den är ämnad för och så vidare. De kan hantera vapen och såna här grejer och det är såna här militär fundamenta. Va? Och när man tittar på det där då, ja, och så tänker man efter då och tänker, men fan, nu ser ju alla det här vad det är då. Och så blir man ju liksom lätt förvånad då att nej, det gjorde de inte. Nej. Och det är ju lite synd faktiskt. Men det går ju faktiskt, behöver inte ha så mycket militärbildning för att kunna tänka liksom utöver i militära termer sådär i alla fall. Mm. Och de flesta klarar ju faktiskt av att se det här till, och tänka efter. Det är nog bättre att man har likadan ammunition ifall man ska, eller ska alla åka hem och köpa då när de tar slut då, eller hur fan gör man liksom? Och så vidare och så vidare. Det där är ju liksom lite speciellt. Det måste man ändå säga. Det är väl tydligt nu och det är ju som det är. Och det här med utnämningshistorien, hör jag på att säga, men utnämningsmakten, det är ju någonting fantastiskt som vi har haft från Axel Oxenstiernas dagar alltså. Och ja, oförvitliga och oberoende statstjänstemän och kvinnor. Och ja, det har genom sekler och framåt har vi haft svart bälte i statsadministration. Och någon påstår att han själv haft nöje att arbeta tillsammans med många utmärkt kompetenta kvinnor och män inom staten genom åren. Och ja, den så kallade utnämningsmakten är sannolikt den viktigaste anledningen till att man är beredd att hiva all ideologi över bord så länge man hamnar i regeringsställning. Tillsättningen av chefstjänster inom statsförvaltningen sker oftast helt utan insyn eller konkurrens och kan strida mot FN:s korruptionskonvention, skriver Staffan Salén i det här då på Affärsvärlden. Och det kan man ju säga, det är ju tvunget nu, och vi har varit på det där med dels då det här med att vi inte har någon maktdelningsprincip utan vi har någon liten läcker historia som heter folkdelningsprincip. Vi har en, ja, riksdagsstyrelse med en direktör till exempel. Mm. Vi har utnämningsmakten i det här. Och det är alltså så institutionaliserad korruption som det bara någonsin går att komma överhuvudtaget på hela planeten. Alla andra länder har förstått att så där ska man inte göra alltså. Det är riktigt, riktigt, riktigt dåligt. Faktiskt, vi har ingen konstitutionsdomstol heller och ingen konstitution heller. I den meningen. Nej. Och då kan man ju undra hur länge ska behöva hålla på det här. Ja, tillräckligt många förstår tillräckligt mycket alltså. Ja, och det kan ju ta en stund alltså. Och det är pengar som styr politiken. Och det är bankernas pengar dessutom. Det är bankernas räntebelastade skulder som utgör betalningsmedlet faktiskt. Och ja, det är ju jättegulligt helt enkelt. Och jag vet inte, kanske det går inte så mycket större nu då, kan vi väl uttrycka det som i alla fall. Det är ju svårt att... Det är ju enormt, det är globalt alltså. Det är det största folkbildningsprojektet i mänsklighetens historia. Det är den största stingoperationen i planetens historia i det här. Och det är inga små saker, det är stora saker. Och det är fantastiskt, fantastiskt, fantastiskt att få vara med om det här. Och ja, många har mycket att säga naturligtvis för att dra bort ljuset från verkligheten. Så är det. Det är förledning och det är institutionaliserad korruption som måste döljas till varje pris. Annars kollapsar hela det här systemet. De här folkbildningsentusiasterna då, riksbankschefer och politiker och ledande militärer. Och det är allt igenom samma sak. Det är ingenting annat. Och det har aldrig varit någonting annat heller under våran levnadsbana. Det är bara så.
Jaha, och det är en hel del som så att säga hänger i luften tycker många, och egentligen så är det ju kanske inte det faktiskt. Det är ju lite så grann. Alltså tänk så här att Stoltenberg ska som centralbankschef utgöra den yttersta potensen för förtroendeskapande för systemet. Alltså. Och så håller han på som han gör nu i frågan om Ukraina. Ja, men om man nu, det blir liksom klart att det här har varit nians jävla blåsning. Ja, och Biden och det här gänget kommer framstå som riktiga jävla idioter, inklusive Stoltenberg. Fullkomligt omdömeslös, hopplös jävel. Då ska han alltså vara det största förtroendeskapande kapital som den norska centralbanken har att tillgå. Är det någon jättebra idé ur ett opinionsbildningsmässigt perspektiv? Blir det trovärdigt eller? Handlar det här om att fälla förtroendet för det här jävla skitsystemet, eller handlar det om det inte? Ja, men nu kommer det sig att han ens går med på det här skiten. Han måste ju veta att det här är en bluff, och sen tänkte han skulle bli centralbankschef sen då. Är han så in i helvete dum i huvudet? Är det trovärdigt? Han har kunnat snacka bort halva planeten i alla fall under lång tid, men det här klarar han inte att räkna ut. Så är det inte. Han kunde räkna ut det här. Ja, NATO-chefen, allt tyder på en fullskalig rysk attack då på Ukraina häromdagen. Jaha, ja men vad bra då. Och det här med här hemma till exempel, det måste svida. Annars går det inte, det blir ingen förändring överhuvudtaget. Och det här med dieselpriset, en del är så dumma i huvudet så de tror att det räcker med ja, några spänn. Ja, det var en miss. Okej. Okay. Ja. Vad gör man då? För man måste ha folk att reagera. I Norrland har man mycket skog. Men om man har ett Indien nog räknat. Så. Utnämningsmaktens fader Axel Oxenstierna. Mm. Ja. Hur kommer man åt det där? Jo, då gör man så här. Att hur många fåglar finns det i en skog? Ja, och den frågan tvingas nu skogsägare försöka svara på innan de får okej att avverka sin skog. Ja, och som sagt, när dumheter med priser på el och drivmedel inte räcker så måste man räkna fåglar i skogen, och hellre en fågel i handen än 10 i skogen, för det är jättesvårt att veta det där nämligen. Och ja, kan det vara därför alltså? Nya kravet på skogsägare måste räkna alla fåglar. Och dessutom är det ju så här att om man ska flytta på en groda eller en snok eller en fågel eller en fladdermus till exempel, som har dykt upp nere vid Torslanda-fabriken som ska bli batterifabrik där, då blir det väldigt besvärligt. Alltså, ska man göra det måste man få dispens av länsstyrelsen först. Och här då när man ska avverka skog och det finns såna här fridlysta arter och såna grejer, då, ja, då måste man så att säga hantera det via myndigheter och annat. Och viterna kommer man naturligtvis vara omfattande. Så bra tänker den svenska befolkningen, och det är inte med vilje myndigheter och medier tvingas göra det här. Ja, vilja från den som tvingar är det ju, men de gör det inte med någon frivilja i grund och botten. Helt säkert, de vet vad det här leder någonstans. De håller just nu på att hänga upp repet som de själv ska hänga sig i trovärdighetsmässigt och så vidare. Jaha, och det är ju tråkigt att se att det ska behöva vara sådana enorma tydligheter. Men vad ska man säga? I det här sammanhanget då, när Aftonbladet då är tvungna att gå ut med liksom vad den här Zelensky, det här mötet på i München då, går ut och säger. Han säger rakt av, alltså någon ljuger här. Och det är ju liksom jättekonstigt alltså. Någon ljuger alltså. Antingen ljuger USA eller också ljuger Ryssland i det här. Mm.
Känner Zelensky till det här med situationen i Ukraina? Är det så att han känner till den bättre än amerikanerna? Ja, kanske han gör. Jag vet inte, men ja. Men det här försöker naturligtvis Aftonbladet spinna till sin eller den djupa statens fördel, och det är också meningen att det ska vara på det viset alltså. Och det är meningen att folk ska se när de görs till åtlöje, eller rättare sagt själva gör sig till åtlöje. Och det är själva poängen med allt det här. Det finns inget annat. Och ja, Amazon stänger som sagt av då Black Lives Matter, och det här är ju lite anmärkningsvärt, och det här kommer ju hack i häl på Hillary Clintons kampanjadvokat, mannen som finansierade Steele-dossien och nu representerar BLM, att ledare har flytt från välgörelse, ja det gör han därför att ledare har flytt från den här välgörenhetsorganisationen för en liten utredning som de har förskingrat då, $60 miljoner alltså. Och det är ju ganska dyrt, så det är mycket förskingrat i alla fall. Och så att säga, ja, Black Lives Matter Global Network Foundation har alltså tillsatt Hillary Clintons tidigare advokat Mark Elias för att hantera sina böcker eller sina räkenskaper, visar ansökningar då om välgörenhetstillstånd då till myndigheterna. Och Elias och den demokratiska nationella kommittén DNC finansierade en smutsgrävande kampanj under presidentvalet 2016 som ledde till den gyllene Golden Shower-historien, där ärendet. Och ja, vad ska man säga egentligen? Han tjänstgjorde som huvudrådgivare för Hillary Clintons presidentkampanj 2016, alltså den som anklagas för att ha spionerat på Trump under valkampanjen och försökt smutskasta den blivande presidenten. Ansökningsblanketterna visar också att den mångåriga Clinton-allierade Mignon Moore som medlem av Black Lives Matter styrelse då, och ja, det är väl lite sådär svårt nu att komma undan, och det kommer ju inte att bli så bra det här. Och det vet ju de naturligtvis också i det här. Det är liksom ingenting att diskutera om faktiskt. Så ja, Lena Melin är tvungen att sjunga ut och tycker då liksom att Putin är dum alltså. Och han är kränkt nu, det vet hon. Han känner sig kränkt, det vet Lena. Och jag vet inte riktigt om det är för svårt för folk att förstå att det kan inte Lena veta, men så. Ur hennes perspektiv, och hon skulle se känt, så känner han sig kränkt. Det är hon bedömer det alltså. Det kan man ju tycka, är inte det lite konstigt om man gör så konstig grej? Det kan man faktiskt reagera på lite mer än vad folk gör, kan man tycka. Och ja, det är ju en tragisk grej i och för sig då. Och det blir ju inte sådär skitmycket bättre av att sådana här gamla trotjänare faktiskt kommer tillbaka. Och en sak som vi kan ta upp är naturligtvis Paul Craig Roberts. Den var ju bra en gång i tiden, men jag vet, den är lite gammal sådär. Men en del har han ju så att säga fast koll på fortfarande. Och CIA vill ha bort Nixon till exempel, och Nixon hotade den här militära säkerhets- eller militärindustriella komplexets budget och makt genom att göra vapenkontrollavtal med sovjeterna och öppna för Kina. Och CIA gillade ju liksom inte det här med att mörda Nixon då, för det var ganska tätt efter Kennedy, så det hade inte, och det hade ju inte lagt sen på det viset. Så ja, det fick bli Washington Post som fick mörda Nixon politiskt, och hela så att säga historien om Washington Post är en om falska nyheter. De senaste falska nyheter och desinformationsbladet hävdar att den ryska truppens tillbakadragande är ett avsiktligt knep för att vilseleda USA och andra världsmakter om Rysslands planerade invasion av Ukraina. Liksom, det här är ju ja, sådana gamla kända prylar i det här. Och någonstans det här med vad ska vi med dem där till egentligen? Nu börjar ju alla röster av
rang och värde, hävdar detsamma som vi har sagt hela tiden. Och jag tror att ni har hört mig säga faktiskt att vad ska vi med dem där till egentligen? Vad är de för någonting egentligen? Och så vidare. Är inte de där bara korrumperade och springer ärenden som kanske inte gynnar samhället? Jag tror att vi är överens om det. Och vi har ju liksom, vi kan ju bara sitta och summera upp hela tiden. Vad är det som har hänt liksom? Och hur förhåller sig det som vi har sagt ska hända? Och det är ju bara att konstatera att det är ju liksom, det verkar gå lite smått för kungahuset naturligtvis i England, och det är ju en kärnfunktion i de här skatteparadishistorierna, och det är en stor del där alltså. Och det måste bort. Det kommer att gå som det ska gå med kungahuset Windsor. Nu är alltså drottning Elizabeth smittad av covid, och han hade ändå isolerats innan, och det visar sig att prins Andrew har varit där på nätterna och diskuterat den här tråkiga situationen med sina stämningar då. Och ja, det är väl, vad ska vi säga, tydligt, det är en fråga tid om tid, det är mycket man i SvD säger, man, medborgarna gör sig redo, och de har liksom burkar som ska nå döda den jäveln då, som bild på Putin, och där har de träbössor och allting. Och det är tänkt att det ska ingjuta mod i den ukrainska befolkningen när de ska strida på liv och död. Och varenda jävla invasion i hela världen någonsin bygger på en förbekämpning. Så när granaterna börjar regna, då ska de där ligga med sina träbössor och dunjackor. Och sen när pansarskyttefordonen kommer, då jävlar, då ska fan ryssarna få känna på. Ja, det är ju som det är liksom. Fantastiskt. Och de här fina historien, ja, med Ericsson och ja, hur har man gjort med de här människorna som har varit inblandade i det här avskedandet där, och det hängs ju ut för öppen ridå. Man säger ju i princip att det här är gangstrar i kostym, säger man åt de här människorna som tycks orättvis behandlade. Ja, och det här hänger bara i luften. Det verkar på något vis som att det är ett hastigt avslut på något vis alltså. Det är inte seriöst gjort för långsiktigheten, för det hade man kunnat hantera på annat sätt. Det är hanterat på ett sätt som ger sken av, eller visar på, att det kommer någonting som faktiskt motiverar att börja uttrycka att vi befinner oss i brygga. Han kommer aldrig därifrån heller. Nu trycker det på uppifrån, och snart är en plats som en jävla, ja, jag vet inte vad helt enkelt. Jag vet inte vad alltså. Det är bara så. Och som sagt, han säger ju då att för Ericsson är det av största vikt att följa lagstiftningen om länder där vi är verksamma, inklusive arbetssätt, skriver då presstjänsten då via, eller börjar via presstjänsten då, i ett mejl när man avböjer att kommentera i övrigt den här verksamheten. Och den treåriga period av extern övervakning som Ericsson gick med på i samband med uppgörelsen löper ut den, eller i december 2022, alltså i år. I oktober 2021 meddelade Ericsson att Department of Justice slagit fast att Ericsson har brutit mot sina skyldigheter i avtalet genom att inte tillhandahålla vissa dokument och fakta. Det innebär alltså att de inte fullföljt sin del av avtalet, och avtalet är därmed inte giltigt längre. Men det innebär ju inte att Börje de får göra som de vill alltså. Utan nu är det pianotråd på öppet som gäller alltså. Och ingenting annat. Och det kan man ju tycka är speciellt. Och dessutom är det så här att i den senaste kvartalsrapporten skrev Börje Ekholm att bolaget inte kan förutse utfallet. Ja, är det så mycket kvar att snacka om vad det här ska någonstans? Nej, det är det inte. Det är faktiskt inte det. Och det är inte mindre än häpnadsväckande att inte alternativmedierna hakar på det här.
Det är helt otroligt. Och som är ju så fantastiskt duktiga. Många av dem. Ja, de som inte har jobbat inom Ericsson-koncernen kan vi ju... Ja. Eller de som har jobbat kanske. Eller hur är det där? Ja. Som sagt. Och det är ju så viktigt det här med upphovsrätt framförallt. Immaterialrätt är bra. Alltså. Det är faktiskt bra. När det handlar om upplysning och folkbildning så är immaterialrätten det är en stor tillgång alltså. Mycket stor tillgång. Ja, man måste ju få tjäna pengar. Är du dum i huvudet eller? Vad är pengar för något då? Det är räntebelastade skulder. Är det inte de vi har problem med? Ja, när ska vi sluta tänka på att tjäna pengar då? Är det när du har tjänat din sista krona som du vill, eller är det någon annans sista krona som ska tjänas först innan vi kan börja tänka på det som ska tänkas på? För att det ska kunna bli ett samhälle. Ja, men vadå? Ska vi betala i techföretagen som har ställt till det? Ja. Ja, ni hajar ju liksom. Det är ju illa som det är. En professor i svensk professor i masskommunikation då, som är naturligtvis en riktig höjdare på det. Jag tror han skulle bli jättebra på att driva en nattklubb till exempel. Ja, en nischad kanal. Jag tror det kan bli en flopp alltså. Okej. Okay. Säger han då. När det gäller Donald Trumps då Truth Social. Och ja, som sagt, sanningen som ledmotiv. Det är ju liksom... Är det så dåligt i verkligheten? I sociala sammanhang. Att alla är överens om det. Och det blir då öppenhet och transparens på liksom rätt så klara grunder. Men det är ett misslyckande. Ja, man kan väl säga att det är som det är ungefär. Liksom. Man kan säga att det verkar inte vara någon stor naturliga ledare där i alla fall. Och som sagt... Prisökningarna kommer på bred front och då undvik prischocken då. Det här beror på då den här beryktade inflationen. Det är alltså för mycket pengar i omlopp på de marknader som då drabbas av det här. Enligt gängse resonemang. Det är ungefär som lika, det förstår vem som helst att det är inte så. Utan, och det är precis lika enkelt som att ja, bankerna kan höja räntan oavsett politik, säger Åsa Lisse då nu idag. Ja, tänka sig. Men varför har inte någon sagt något att det är så? Vad beror allt det här på? Jaha, vi har ju det vi har att tas med och det är ju vackert så. Och vad ska vi säga? Vi har varann och tacka för att vi har det som vi har det. Och det är ju jättebra allt det här. Det kommer att bli fantastiskt. Men nu blir det ju lite så att säga samma ältande från olika håll hela tiden i det här. Det handlar om oss själva som individer, det handlar om våra känslor, det handlar om vår sexualitet, hur vi ser på oss själva, vår självbild, hur självbilden förhåller sig till verkligheten, hur våra känslogrundande värderingar egentligen ligger i förhållande till verkligheten. Har vi rätt åskådning? Har vi rätt självbild? Har vi en självkänsla värd namnet? Eller hur är det här egentligen? Och så vidare. Är det så att vi ska till djurstadiet eller ska vi allting gå på det biologiskt grundade? Hur mycket ska vi låta vara biologiskt styrande? Ska vi kanske ta tag i frågan med neuromuskulär intelligens? Är det jättelätt eller svårt att förstå att om man inte ens har kontroll på sina egna muskler i någon som helst omfattning, alltså skelettmusklerna då, så kanske man inte är så motoriskt sinnad och... På något vis så måste man kunna inse att det har någonting med receptiva förmågor att göra det här, alltså kognitiva förmågor här. Det är liksom bara så. Det är så någonstans alltså. De styrs med tankar de där rackarna. Alltså, om man inte sådana tankar, då saknas ju tankar någonstans. Är det en intelligens det kanske? Eller, jag vet inte. Är det där någonting som kan vara eftersatt i många sammanhang? Kan det vara så att till exempel... muskulaturen i överryggen runt nervbanorna på något vis är viktig.
i någonstans i det här? Är det bra det liksom att delar av den muskulaturen förtvinar ju inte, gör det inte, men den blir i alla fall obrukbar kan man säga sådär av olika anledningar som ja, restprodukter, metaboliter som bildar myoser och sådana här grejer. Så är det sur miljö och inflammationer och sådana här grejer. Konstigt det där alltså. Det är mycket speciellt. Vi kanske ska prioritera den här typen av frågor också lite mer. Kan det vara så? Kan det här med kosten vara någonting som jag bryr sig om överhuvudtaget? Kan det vara så? Jag vet ju inte. Faktiskt. Det är ju lite udda. Det får man ju säga. Jaha. Och som sagt, det här med Jan Guillou alltså. Det är ju en självgrävd grop alltså. Jag menar det här med att vara spökskrivare åt Säpo. Så frågan blir väl egentligen bara då, hur många spökskrivare finns det då? Eftersom det tydligen finns sådana. Är det vanligt eller? Håller sig tidningarna med sånt alltså? Varför har inte någon sagt något om det så då? Håller etablissemanget tyst om det? Ja. Tänk om det där skiten sitter ihop med utnämningsmakten. Och dessutom finns inom folksuveränitetsprincipen. Ja, men vad blir det kvar då? Egentligen. Det blir ju väldigt speciellt, det måste man ju säga. Ja, det är ju som sagt fantastiskt alltihopa. Och som sagt, det kommer att rinna in här när som helst alltså. Och vi har kommit så långt i de här sammanhangen att Svenska Dagbladet och Jenny Norberg har alltså tagit upp ordentligt i det här, vad ska man säga, språkbehandlingen alltså, språkvården nu, orden. Det är viktigt. Tänk på det nu. Glöm inte det. Kom ihåg det varje dag. Arbeta med ert eget ordförråd. Försök använda nya ord. Försök få mer precis meningsbyggnad. Försök göra skarpare avgränsningar. Men ändå ur ett vidare perspektiv. Det är viktigt nu. Det är jätteviktigt. Och som sagt, vi vet alla hur tokigt det var med den här Lisa Hook och hennes kopplingar till verksamheterna kring Ericsson och hur de här har varit inblandade i fusket mot Clinton eller mot Donald Trump av Clinton-kampanjen. Det här kommer att rulla in i Sverige alltså, och då kommer den svenska befolkningen att se ut som riktiga jävla idioter i omvärldens ögon. Om vi inte gör så gott vi kan. Och att om inte omvärlden uppfattar att vi har gjort så gott vi har kunnat. Och då kan det bli riktigt tråkigt. Faktiskt. Så det vill till att vi lägger manken till i det här. Att vi inte tycker att det är någon annans fråga. Att vi inte sitter och gnäller över våra egna sketna pengar i de sammanhangen alltså. Det är så alltså nu. Det är större det här än allt annat. Och det är viktigt att vi får fart i det här. Ännu mer fart, ännu mera bredd, ännu mera djup i det här. Det är helt avgörande för vad som komma skall. Och det måste man komma ihåg. Och som sagt, Miljöpartiet tycker på allvar att höj priset på bränsle till 100 kronor litern. Ja, vad finns det att säga? Ja, men de kan väl säga 500 eller 1000 då, höja till det. Så får vi se. Ja, men skogsägarna får väl fan räkna myror till slut om det är det då. Det ska fram. Det ska igenom. Förståendet ska etableras. Förstående förstånd. Oförstående, oförståndig. Det är så. Jaha, det är någonstans man tycker ju att det är liksom, ja. Och det är ju klart att om det är då
ja, genusfientligt att äta kött, va? Ja, då är det ju som det är helt enkelt. Och det kan man ju tycka är dramatiskt och dumt så in i helvete när man skriver sådana grejer. Och säger sånt i parlamenten i Kanada, det är klart. Men när det kommer samtidigt som de här historierna då i Sverige till exempel då, med när det gäller då den här Jenny Norberg då, till exempel, som jag haft mycket korrespondens med förra morgon och sådär. Så ja, hon snisslar i banan själv, va? Och jag ska läsa upp den lite grann så här avslutningsvis. Och 7 av 10 tror att journalister ljuger, att de överdriver och med avsikt försöker vilseleda. Ja, det är ju lätt hänt nu för din, kan man säga. Och det visar en färsk undersökning som gjorts 28 länder. Andelen har stigit jämfört med förra året. 3/4 av 63 000 tillfrågade är bekymrade över att falsk information kan användas som vapen, alltså oron är befogad med andra ord. Alltså, många miljoner amerikaner tror att den sittande presidenten hamnade i Vita huset på grund av valfusk. Och döma av mina läsarmail har den idén fått visst fäste globalt. Se där ja. I Kina skrivs skolböcker om för att ge en mer smickrande bild av kommunistpartiets historia och Putin. Och möjligen kan ju det äga sin riktighet också faktiskt. Kanske inte själv känd som en sanningsägare av visa och given anledning, så också har anklagat väst i allmänhet för att bedriva en desinformationskampanj om Ukraina. Det anses vara ett så stort problem att många demokratier använder stora resurser för att bekämpa just desinformation. Ja, eller så är det ju som det då kanske. Ja, Sverige har till exempel fått en helt ny myndighet för psykologiskt försvar, alltså bevara de svenska vanföreställningarna heter den då i tjänstemannasammanhang då. Så kan vi då säga lite raljant. Ja, på sistone. Men låt mig föreslå ett mer akut spår. Hur myndigheter och politiker använder språket, och här kommer det alltså. Ja, för jag tror att det börjar där. Ja, Jenny, det tror jag också faktiskt. Alltså, jag bjuder på ett exempel från förra söndagen, intervjuade en före detta minister i Etiopien. Det är de där med den här dammen nu alltså, och AVB och allt det här. Men det säger inte Jenny så mycket om, men skitsamma. Ja, ja. Bland annat beskrev hon hur biståndspengar kanaliseras i regeringspartiet i ett land där inbördeskrig råder och extrema övergrepp och brott mot mänskligheten sker. Bistånd även från Sverige, vilket utgör runt 2 miljarder de senaste åren. Vad som sker i Etiopien går ju långt bortom både Sverige och svenskt bistånd. Ja, det verkar ju konstigt alltså. Ja. Det är ju, ja, går det långt bort. Ja. Det är ju som lite udda, men man kan tänka sig ändå, alltså, ja, det här med i Sida kanske. Jag tycker ändå det var värt att ställa några frågor till Sidas generaldirektör Karin Jämtin, skriver då Jenny då, alltså, ja, i Sida säger vi då. Nu anar vi någonting här alltså. När hon fick en visselblåsare och en riktig insider serverad, kanske skulle ta tillfället i akt och själv ta reda på lite mer om saken. Så här. Men samtidigt upplysa mig och SVTs läsare om biståndet. Jaha, ja, ja. Det var inte så att Jenny hade liksom en idé om det här innan då. Ja, jag vet ju inte faktiskt. För den här dammen har inte med saker att göra heller. Så när och om demokratin körs i botten kan vi skylla på oss. Så när och om demokratin körs bort kan vi skylla på oss själva. Så. Ja, ja. Men efter att ha funderat en dryg 2 dagar och 2 nätter kom Karin Jämtin fram till att hon inte ville svara alls. Ja. Hon hänvisade till UD och efter 3 dygn och artiga påminnelser återkom pressavdelningen med biståndsminister Matilda Ernkrans skriftliga svar. Här är ett exempel. Fråga, har UD tidigare fått några som helst uppgifter av den här typen? Vad har det i så fall lett till? Svar. Alla uppgifter om korruption i biståndet utreds noga enligt fastställda rutiner och praxis. Men goddag jävla yxskaft. Alltså. Ja. Hon hänvisar tillbaka till Sida som gjorde en genomlysning. Det dokument som jag fick läsa nu på dag 5 innehåller 2449 ord. Inget konkret kring varken rutiner, praxis eller svar på själva frågan. Däremot full av meningar som allt stöd som utgår från en omfattande riskbedömning. Sen slås fast att det är viktigt att biståndet fortsätter att betalas ut som tidigare utan avbrott. Varför får vi en känsla av kanslisvenska här alltså?
Det verkar lite liksom i farans riktning, eller är det någonting Stockholm byråkratiskt där kanske? Jag har ingen aning faktiskt. Det är inte olikt en intervju som nyligen publicerades i SvD med kultur- och demokratiministern. Men han sån också, ja, visst. Ja, som har tydlig värdegrund och tycker att mänskliga rättigheter är jätteviktigt. Okej. Okay. Ja, kanske skrev svararna samma minister eller av samma kommunikatör. Sida har 21 personer anställda för det. Plus 2 konsulter. Och kanske är allt från Putin till enskilda Facebook-användare och Joe Rogan ett många gånger större problem än denna helt typiska och normala vecka för en journalist. Så när och om demokratin körs i botten kan vi skylla på oss själva. Eller varför inte återigen på sociala medier. Men ibland tror jag att det börjar med oss själva faktiskt. Vårt eget språk och hur använder det. Och när jag läser offentliga dokument på flera språk hela dagarna och får precis den här typen av intervjusvar på svenska. Tro mig, om du vill alltså. Ja, på att om jag skulle citera dem allt för ofta skulle alla på riktigt sluta läsa tidningen. Och det finns en gräns för hur mycket journalister klarar av att översätta. Ja, när för mycket görs abstrakt och svårbegripligt med avsikt att förvirra och förleda och trötta ut spelas inte ryska trollfabriker och annat rakt i händerna då. Ja, det borde väl vara politiker och myndighetschefers absoluta högsta prioritet att försöka uttrycka sig mer krispigt, om inte annat för att särskilja sig från bottar. Ja, vad är det hon säger här egentligen? Är inte det lite konstigt? Ja, men det är faktiskt Svenska Dagbladet. Konstigt alltså. Mm. Sen kan man ju diskutera vad som är språkbruk och vad som är bristande kunskap. För vad händer med en medborgare som hela tiden tycker att det pratas ovanför huvudet på hen? Med förkortningar och många icke-ord efter varandra i formationer som ska föreställa meningar. Men där känslan är att vada runt med en ljuslykta i kulvertens bäckmörker för att försöka fiska upp något ur strömmen av avloppsvatten. Jo, den vänder sig sakta i ren förtvivlan till någon som... Ja, de skön podcastsnubbe eller obskyr tråd på internet som förklarar världen med ord som går att begripa. Sedan 2009 finns i Sverige en språklag. Vänta, var det andra lagar som kom där omkring eller? Jag vet inte faktiskt. Som myndigheter är skyldiga att följa. Det måste uttrycka sig begripligt eftersom det annars kan skada medborgarna. Institutet för språk och folkminnen, ISOF. Är känd på den här det här ljuvliga begreppet klarspråksansvariga. För vem? Ja, det är ju fantastiskt. Och hur är det med substans? Finns det några krav på det från det offentliga Sverige? Som till exempel en chef eller en minister? Det är jätteviktigt för en person i den positionen att uttrycka sig konkret och kunna ge besked på ett tydligt språk, svarar Ola Larsson som är språkvårdare på ISOF. Det finns acceptabla skäl för att uttrycka sig vagt ibland, men det finns gränser också, tycker jag. Sen kan man ju diskutera vad som är språkbruk och vad som är bristande kunskap för att undvika att svara på frågan eller att svara på en annan fråga. Men i princip blir det ju obegripligt och borde falla under samma krav. Se där, ett rakt svar. Min nästa samtal till Ola Larsson ska bli för att be myndigheterna utfärda en svensk version av uttrycket to call bullshit. Det borde gå att använda lite som stopp min kropp när någon kommer för nära, tänker jag. Och Ivar Överström sa en gång i andra kammaren att vi massmedier vill ju inte frånhända regeringen och riksdagen dess möjligheter att sköta sina förpliktelser gentemot samhället. Jaha. Ja, vad ska vi säga? Vi kan väl säga att den här veckan har börjat. Och det är fantastiskt. Vi har en massa saker som kommer att hända. Vi har en massa händelser som kommer att vara dramatiska. Dramatiken kommer att accelerera. Den djupa staten är i gungning. Befolkningen vaknar. Och det är tack vare
den insats vi gör i de här sammanhangen. Så ni ska ha det största av tack för det ni gör. Och med det så får jag väl önska härskapet en trevlig kväll. Så hörs vi på onsdag.